Sportmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this. Johnny's Barbecue Buddies, såser och goda tillbehör till grillen. Morgon. Hjärtligt välkomna ska vara till fotbollsmorgon. Elsa Alm och Per Frikebrandt och David Fjäll. Äntligen är, vad brukar man säga, the band is back. Ja, men Alm, Fjäll och Brandt vid Friken, det är någon form av landskapsmålning. Ja, verkligen. Ja. När inte börsen längre finns i Köpenhamn, då är det oss man tittar på som den här nordiska spiran. Ja, det är fan. Tankar kring att den här spiran är borta? Det har ju någonting, på samma sätt som när Notre Dame brann ner. Det är liksom Nordens Notre Dame, såg jag folk säga. Det är bullshit. Det är stadshuset. Det var bara köpenhamnare som sa det. Ja, det lite var... som att det är bara skåningar som säger Greater Copenhagen. Så är det bara köpenhamnare som kallar börsspiran för Nordens Notre Dame. Ja. Alltså det enda jag känner i Norden som skulle vara katastrof om det brann ner, det är stadshuset här i stan. Ja, jag är enig. Jag kan inte komma på någonting som skulle konkurrera med det. Läppstiftet i Göteborg. Vad är det? Ja, är det det här tornet eller Karla? Nej, men det är Karla tornet. Men det är den här byggnaden som ligger precis vid alltså broinloppet. Det får hjälpa mig. Ja, men du kommer känna igen den. Det är liksom... Ja, den där Stena Line eller Viking Line byggnaden. Den som är rött uppe på toppen. Ja, men den är röd fast inte... Ja. Okay. Det ser ut som en läppstift. Okej, okay, bra. Nej, den får inte heller bränna ner. Sen så finns det saker som det är mitt något problem. Ja, ska vi lista? Öresundsbron. Turning Torso. Den gillar jag. Den gillar du. Torso. Ja, Torso. Jag gillar Torso. Torso kan vi torso. Flytta på. Ja. Låt dem ha den. Det kan de ha. Men någonting måste vi hitta som är där vi kan enas kring kan brinna ner. Karlstad stadshus. Vet du den där Akers brygga? Kan inte den brinna ner? Vilken? Akers brygga där i Oslo. Ja, just det. Just det. Men det mesta i Oslo är ju så nytt liksom. Så det gör ju verkligen ingenting om det brinner ner. Det är ju bara så här, okej, då bygger vi upp det igen efter 10 år. Oslos operahus då? Exakt, det är ju typ. Det är väl ändå... Nej, men bort. Ja, bort. Hela Oslo egentligen, skulle man väl kunna tänka sig. Munkmuseet. Ja. Bort. Ja. Har du spenderat många timmar där? Ja, nej. Men några. Några? Ja, jag brukar vara där när jag är i Oslo. Ja. Du, vet ni, för första fan vad det är ju, jag har ju mycket tankar kring Elsas frånvaro. Mm-hmm. Men jag är inte riktigt i position nu att efter att ha varit borta under 2 månaders tid. Det är vi som har haft det lite för gött i senaste kanske. Ja, eller framförallt att du är borta. Det är ju det som är stor. Man följer dig på Instagram, det är USA-resor, det är konferenser, det är seminarium, det är resor till varma ställen. Det är busy life. Ja. Verkligen. Men du har ju haft väldigt gött också. Vad jag har kunnat se på din Instagram. Ja, men det här är så roligt med så här generationsgrejen. Att jag är medveten om att Instagram inte är livet. Utan att det är bara liksom en ögonblicksgrej. Typ jag åker en båt. Mm. Kan jag lägga upp. Men sen i övrigt så vet jag att det är mycket jobb. Men du är ju... vi är nästan jämngamla. Men ändå inte. Och du är ju bättre på att liksom föreviga en hel dag när du är borta. Snällt sätt att säga det på. Ja, och då får man en större inblick i vad du gör. Så då är det inte så mycket, alltså så här, jag jobbade bara och det var ju verkligen nere i gruvan. Typ nere, vi pratade i Göteborg, nere i hamnen där, bland arbetarna. Där var jag typ 24-7. Vi har konstaterat att Elsa har ju högst expected posts per dag av hela fotbollsmorgon. Ja. Det måste vara jag och Robin då. Ja, han ligger också där uppe. Ja, han är också offensiv. Men jag tycker det är härligt. Alltså, jag brukar säga till mina kompisar som inte är så bra på att lägga ut att skapa minst sådana här nära vänner, för man vill ju följa. Mm. Det är ett sätt att ge mina kompisar möjlighet att hänga på, tänker jag.
Vänta, har du... jag tror inte att jag dyker upp i din gröna plupp där. Inte jag heller. Ja, men jag lägger ut väldigt, väldigt sällan. Alltså, ja. Det är en gång om halvåret. Ja, visst. Det brukar låta så. Det är inte så mycket som händer där faktiskt. Nej, men jag skulle gärna vilja vara en del av den gröna plumpen. Jag kan bjuda in er båda. Ja, tack. Bra. Ja, du, idag är det uniform på jobbet-dagen. Jaha. Så att jag satte ju på mig... Survivor. Exakt. Ja. Snyggt. Ja. Men en fråga till er. Är ni för eller mot skoluniformer? Jag skulle generellt säga att jag har varit väldigt för den frågan. Ja, det var nog en av mina stora sorger som liksom ung, att vi inte hade skoluniform i Sverige. Det såg så jäkla coolt ut att ha skoluniform. Ja, och du då, Elsa? Alltså jag var nog inte riktigt ett fan när jag själv gick i skolan, men nu känns det verkligen som att det har blivit mer trendigt. Jag såg Alice Stenlöf la ut hennes office uniform för några veckor sedan. Vad var det då? Ja, men det var bara en kort kjol. Okej, all right. Exakt, vi kan bestämma vad en liksom skoluniform är. Så. Men man vill ha den strikta. Okej, du vill ha liksom pennkjolen och ett par fula dojor. Den ska gå över knäna. Jag skojar du. Alltså, här ska vi, det ska inte visas någonting. Nej, I hear you. Det är två flätor och glasögon också. Både killar och tjejer. Du, det gäller ju nära i alla fall. Alltså, ja, men vi landar väl i att vi är försiktigt positiva till skoluniform. Absolut. Hoppas fler firar dig idag. Oskar Hiljemark, denna modeikon. Vad passar bättre än att han flyttar till modestaden Borås? Från moderlandet Danmark. Ja, och tar över som ny tränare i Elfsborg. Har liksom inte varit någon stor grej. Jimmy Tillin lämnar för Aberdeen som är ett stort, eller anrik klubb får man då säga, i Skottland. Jag skulle, innan vi går in och pratar just den här rokaden som ändå görs, stanna till lite grann vid Stefan Andreasson och hans uttalande kring Jimmy Tillins nästa klubbadress. För att han hävdar ju nu att det här är den största exporten utav en svensk fotbollstränare. Sen Svennis. Det är starka ord. Och han nämnde väl också på presskonferensen att det är exakt 40 år sedan. Så det blir något form av jubileum också. Ja. Så att han knyter ihop en väldigt otydlig säck här. Men jag tänker vad han kan ha syftat på. Kan han ha syftat på också alltså själva liksom köpeskillingen för tränare? Utan storleken på klubben. Och att han då värvas till en så stor liga som ändå den skotska ligan är. Och en så pass stor klubb. Så att det enda man kan jämföra med, det är när Svennis fick Benfica. Ja, men om man ska ge dem lite rätt då. Om man kollar liksom högsta ligor, så är det ingen som har gått... Vilka har gått till en större klubb av högsta ligor? Ja, men, då några som har gått till Championship och så, det är ju stort också. Men jag hävdar att det är större. Alltså givet till hur pengaomsättningen och storleken på de klubbarna i Championship är idag. Jämfört med den skotska ligan. Så tror jag till och med att om man skulle börja ranka dem, bara utifrån omsättning och så vidare, så är Championship större. Ja, utan att kolla närmare på det så är jag nog ganska säker på det också. Faktiskt. Bra. Ja. Absolut. Men du får också ha med, man ska väl ändå ha med lite i backhand, så det är ju ändå en så här högsta ligaklubb. Tar man det rent sportsligt så är det klart att säga. Det har ju inte varit. Och så, det är därför det är så kul. När vi har pratat om problem i svensk fotboll. Så brukar saker oftast lösa sig. Ganska snabbt. När vi har pratat om att vi är inga inmittfältare i svenska landslaget. Två av de mest talangfulla i fotbollseuropa helt plötsligt. När vi pratar om hur vi inte liksom får ut tränare ute i Europa. Så är det, Cifuentes så gott. Han gör det bra där. Det blir superintressant. Dock spanjor. Absolut. Men från svensk fotboll i alla fall. Men också att vi inte satsar på unga tränare i Sverige. Så nu får vi både och med rokaden med Tillin till Aberdeen och Hiljemark till Elfsborg. Ja, du tänkte säga någonting? Ja, men jag tyckte bara det var fint på presskonferensen att se hur stolt Andreasson var. Alltså, det lyste verkligen igenom vilka känslor han hade kring det här. Och att han gång på gång verkligen liksom både lyfte Tillins gärning men också hur glad han också är med ersättaren i Hiljemark då. Och det såg ut som att det bubblade över för honom på ett sätt som jag tyckte var
var ändå väldigt, väldigt fint att se. Så att, om man inte har kikat på presskonferensen kan jag ändå rekommendera det. Ja. Men han var ju väldigt mycket äldre låga. Han kallade också Hiljemark väl för vad, hetaste tränaren i Norden. Exakt. Ja, det är exakt citat. Ja. Nej, men, och det som är coolt med Hiljemark är ju, och det känner ju vi till. Han var i Ålborg och där var ju då Erik Hamrén. Mm. Och så, han lärt sig av de bästa. Ja, ja, man också får, en fin svensk export. Mm. Ja, men man måste ändå säga det. Att det är ju lätt att raljera kring Erik Hamrén. Mm. Men man måste ändå ge han att han har haft en väldigt fin karriär. Absolut. Som fotbollstränare. Absolut. Det får man inte glömma bort. Nej. Men han fick lämna och då hade han plockat upp Hiljemark efter att han var tvungen att sluta med sin fotboll som assisterande. Och så fick han ta över tillfället och så gick det så pass bra och så fick han vara kvar. Mm. Han har ju sjukt fina ord om sig runt omkring de som har haft honom. Dels hans ledarskap, att han kan sjukt mycket fotboll. Och sen så tydligen så är han ju, hans lag är vältränare. Alltså de tränar hårt. Det är det man har hört om dem. Jag har inte hört så mycket liksom kring själva spelsättet, men det är just kring träningsmängden liksom, så där man har hört mycket om dem, hur hård han är. Och det var väl det han pratade lite om i igår också. Mm. Kul att få lite fler sådana influenser. Jag gillar det. Ja, alltså, det stora problemet i svensk fotboll under några år, det var den här att vi skulle vara så fresh hela tiden, freshness, att inte träna så hårt. Så att nu kommer han med en annan. Äntligen. Ja. Men sen så är det, jag gillar ju, om vi nu ska säga snälla saker om Andreasson och inte bara raljera, så tycker jag det är så fin, det känns så fint gjort. Mm. Att de under så många år har liksom haft en plan och sen förverkligas den. Att när han började sin tränargärning så pekar han mot, där ska vara vår nästa tränare. Mm. Och tydligen haft en hel del kontakt under tiden. Mm. Så att de vet verkligen vad de gör. Det är inte ett blåvitt läge eller ett AIK-läge där man står helt utan och vet liksom inte vad ska vi göra nu. Spelar rätt en halv säsong i Allsvenskan utan en riktig huvudtränare. Nej, exakt. Utan så kan man ju också göra. Utan det blir liksom, exakt. Vi vet vad vi ska göra när Jimmy Tillin lämnar. Och det är väl ganska mycket Elfsborgs filosofi också. Inte bara när det kommer till tränare utan även när det kommer till spelare. Att de gör ju någon sorts analys på vilka som är försäljningsbara. Och så plockar de in en ersättare redan innan den har lämnat. Mm. Så det är ju väl väldigt smart sätt att göra det på. Och det är bara att återigen imponeras av det Andreasson gör såklart. Men också det som Hiljemark också kommer göra, en mer managerroll. Precis som Tillin har haft. Det får man också komma ihåg att det är lite annorlunda mot att bara vara en tränare. Jag har ju också en bild av att den här managerrollen är väldigt mycket på pappret. För att det sitter någon ovanför managern och säger ja och nej i slutändan. Och det är klubbchefen Andreasson. Sen så kan han vara så här, hej, jag har ingenting med det här att göra. Alltså att han... Han blir ju långsiktig i den rollen genom att liksom ha den här lösningen. Ja. Mm. Med att men det här med värvningar, det lägger han sig inte i. Fast han sätter ju upp alla ramar för vad de får värva och inte värva. Så här många egna eller så här många svenskar eller, och så vidare. Men, och det verkar vara han som har kontakt med rätt många av dem som är på väg hem. Men det tror jag också. Men sen så tror jag att Elfsborg har gjort det smart i att de har en väldigt tydlig spelidé. Och därmed också plockar in spelare utifrån spelidén snarare än att bara titta på vad som finns tillgängligt. Och sen bygger upp ett spel utifrån lediga spelare. Och det märker man ju verkligen att de framgångsrika klubbarna i Sverige gör ju också på det sättet. Att man på ett annat sätt sätter spelidén först och har liksom en tydlig ideologi som klubb. Så att jag tror verkligen att Elfsborg har alla möjligheter att också ha framgångsrika år framför sig med tanke på... Att de också ökar intäkterna ganska mycket inför denna säsong. Ja, precis. Och sen så är det så att köpa loss en tränare som de gör. Det är ju inte så vanligt i svensk fotboll. Men de säljer också en tränare. Så exakt. Han var ju väldigt noga med att understryka att han går plus på den här affären. Han var väldigt bra. Ja, men han var väldigt stark under den här presskonferensen. Exakt. Väldigt bra humör efter 0-3 i Stockholm får man nog säga. Men, ja, men jag tror att hans hela fokus har varit på att leverera den här dagen. Ja, han har ringat in den i kalendern. Ja, det har varit en dag som har fokus på. Men just att, alltså, att det är så ovanligt att köpa loss tränare tycker jag är så konstigt. För att säga, man ser så här, har en tydlig spelidé och du vet verkligen vilken dag. Men gå in och plocka den tränaren som verkligen passar det. Alltså du kommer betala sig tillbaka tusenfalt. Så också plus i kanten för att man liksom verkligen identifierar där man verkligen vill och bara går all in och tar den. Ja. Du, vi har, innan vi släpper in Enes som är med oss, en av de mest spännande sportcheferna får man ändå säga i svensk fotboll, så vill jag ändå lyfta upp
Vi pratade om Hassan Zetenkaya här igår och den granskningen som har varit. Och jag vill inte förringa den på något sätt. Jag tycker att det är bra att det granskas och sådär. Men är det inte oerhört lite de egentligen har på Hassan? Alltså att han nu har, alltså det är ju så här koppling till alltså det de har kunnat bevisa i granskningen. Så är det inte så mycket som egentligen är på just Hassan, utan det är att han har en samarbetspartner som, och det är där man, det är där kontakten är. Ja, alltså de, jag har en känsla av att om han skulle anmäla Expressen till medieombudsmannen, tror jag det heter nu för tiden, så skulle han vinna. Det är möjligt, alltså det är alltså svårt när det gäller liksom det här med gängkriminalitet och kopplingar till gängkriminalitet som de formulerar sig. För det är också så svårt att säga, vad är en gängkriminell ens? Och vad är en koppling? Mm. Exakt. Men i det här fallet, så anledningen varför det är så viktigt att granska det är för att, som vi har pratat om här tidigare, att det, med gängkriminalitet, just i agentbranschen, det blir vanligare. Man får, det man jobbar med där, det är ju ungdomar och ibland barn. Och använder det som rekryteringsgrund till olika verksamheter. Därför är det så mycket viktigare att den branschen granskas. Sen förstår jag ju verkligen, när det är i liksom Hassans fall, att det blir så svårt att säga, men vad är en koppling? Vad är en gängkriminell? Det blir väldigt svårt när du är i den positionen, när du är den som pekas ut eller den som granskas. Men det förminskar ju inte varför det är så viktigt att vi behöver granska branschen väldigt mycket i helhet. Och jag säger inte emot det. Nej. Jag tycker det är bra att det granskas. Där delar jag din uppfattning till 100%. Men när man kollar igenom det, så är det är ju det man kan fastslå, känns som ganska svaga kopplingar till just Hassan. Sen så att han har samarbetspartner där det kanske lite mer tydligare kopplingar. Det är ju en helt annan sak. Men han opererar ju på en internationell marknad och har en samarbetspartner. Det man så fall skulle kunna invända är ju val av samarbetspartners som man har i Sverige. Och där tänker jag väl också säga till att han är den absolut största spelaren på den här marknaden. Inte bara i Sverige utan en stor spelare internationellt. Att han också får räkna med att man blir granskad på ett annat sätt än kanske många andra blir, just utifrån den makten han sitter på. Och där tror jag ju att han måste, men att man måste vara väldigt, väldigt försiktig med vilka människor man omger sig kring. Och på vilket sätt man gör affärer och sådär. Just utifrån att man också har den positionen att människor kommer vilja, ja, men någonstans få inblick i vad man gör och varför man gör saker. Ja, precis. Och det är just det. Men i Hassans fall, han har liksom 100 spel i sitt stall. Det är klart det blir svårt att hålla koll liksom, över hela världen vilka man jobbar med. Så. Men att det blir granskningar då gör det bättre för att den typen av liksom, aktörer ska bli noggrannare, som du säger, vilka man jobbar med. Men också liksom, verkligen rikta ljus på vad kan liksom, organisationerna, både internationellt och liksom nationellt, göra för att se till att så här, vi skyddar våra barn och ungdomar. Ja, absolut. Jag säger inte om gränsen. Jag tror att han kommer komma ur det här på, ja, det tror jag. Inte så stökigt. Det ska bli väldigt intressant att se vad han ska göra för att ändra medielandskapet som man lyfter i. Ja, vad ska du hitta på när han har förändrat medielandskapet? Alltså jag tror ju att det är sista gången vi... Nej, men... Det första han gör är att lägga ner onsdagsprogrammen. Ja, det är det första han går efter. Verkligen. Nej, jag tror att alla hans klienter typ kommer inte uttala sig i traditionell media. Utan de kommer starta en egen mediekanal och där kommer de få ställa frågor och svar. Och det blir det. Och i övrigt blir det silencio stampa. Ja, det är lite den utvecklingen vi går i mot. Sportjournalistikens framtid är oviss. Ja. Pega, fastansättningar, ja. Precis. Då är det ändå skönt att vi har med oss folk som lever kvar i den gamla världen. Verkligen. Där vi tre sitter och även då Allsvenskans mest spännande sportchef, får vi ändå säga. Med 3 omgångar spelade så har IFK Värnamo fortfarande inte fått göra hemmapremiär på Finnvedsvallen. Gräset på arenan har inte klarat besiktningen, vilket har tvingat klubben att spela sina hemmamatcher i Borås. Och arenafrågan tar inte stopp där. Nu säger kommunen nej till en ny arena. Och då ska vi också kasta in det att förra året så hade vi med oss någon från kommunen som jublande glad, när det också gick bra för Värnamo då i fotbollen, satt och berättade att nu är det klart med en ny arena. Nu är det fastslaget, det kommer bli en ny arena. Alltså du vet, hon tog åt sig väldigt mycket av det. Nu verkar hon ha gjort en tvärvändning.
Och jag tycker det låter lite märkligt. Och Värnamos sportchef NS, vad tänker du kring det hela med den här kovändningen, får vi ändå säga nu när vi pratar om Värnamo och Småland? Men jag tänker, fasen vad härligt att surra med det här gänget till att börja med. God morgon. Nej, men det finns väl mycket tankar som går i det, och jag har väl försökt yttra mig för att skapa någorlunda förutsättningar för min klubb och mina grabbar, och med grabbarna så menar jag både tränarna och spelarna. Så att just den biten, jag skulle ljuga om jag sa att det inte är en tungrod bit i vår verksamhet, att det inte är en försvårande del i vår verksamhet. Det tror jag, alltså det är bara att sätta valfritt allsvenskt lag i den kontexten, så tror jag att man hade upplevt det. Så ta exempel, ta AIK och sätt dem i våra förutsättningar, plötsligt är det ett helt annat fotbollslag, liksom, utan att mena något illa om dem, utan bara använda dem som exempel. Så att det är klart det är tungrot. Samtidigt så ska det bli jäkligt trevligt och spännande att åka iväg och spela riktiga matcher. Vi har ju spelat på Borås Arena alla tre omgångar, och det är väl bara den första när vi faktiskt möter Elfsborg borta som vi upplever som allsvensk match. Resten upplever väl som någon form av, med facit i hand, det är 2000 gaisare, 150 Värnamobor ungefär. Det är en halvtom arena i övrigt. Alltså det känns lite cup/träningsmatch-aktigt. Och nu ska det bli roligt att åka upp till Uppsala och möta ett bra fotbollslag. Men framförallt komma till en fin arena där det är intresse, där det är publik, där det är allsvenskan på riktigt. Det ser vi fram emot enormt mycket. Och där ska vi göra en helt annan prestation än det vi har lyckats leverera i Borås. I Värnamo, liksom, känner ni att ni är ensamma i den här liksom, debatten runt en ny arena? Eller har ni folket med er? Och, alltså de som går på era matcher, och vad säger de om det hela och hur kommunen har skött det? Jag kan väl tycka att vi verkligen har stöttning av folket i stan. Jag kan tycka att fotbollssverige ändå någonstans står bakom oss i det, och det uppskattar jag jättemycket. Malmö-supportrarna exempelvis i senaste matchen hade ju kunnat välja att rikta den kritiken mot oss. Nu istället, så om man ska rikta kritik mot någon, så uppskattar väl jag att den är i rätt riktning i alla fall. Så jag känner att vi får jättebra stöttning av folket. Det är många som bryr sig om IFK Värnamo. Det är många som förstår sig på problematiken och utmaningarna i det. Men jag känner verkligen att vi har stöttning, och jag känner verkligen att vi internt i klubben stöttar varandra och försöker göra det vi kan för att fokusera på rätt sak. Och det vi kan, det är att påverka prestationerna på plan och indirekt påverka genom att uttala oss så som jag bland annat själv har gjort, att försöka skapa bättre förutsättningar. Men sen måste ju antingen vi få ta över driften för exempelvis vår egen nuvarande arena, eller så måste det till en förändring hos dem som styr det. För just nu har det ju såklart inte varit bra. Det kan man ju tycka. Men anledningen till att arenafrågan liksom inte går vidare, är det på grund av att mark- och miljödomstolen sagt nej till en ny arena? Och i så fall, vad är det de haft invändningar på? De har väl haft invändningar på, utifrån vad jag har förstått, att kommunen inte har lagt fram ett tillräckligt tydligt arbete på hur det skulle påverka miljön, och att det här ligger på en vattentäkt där arenan ska byggas. Jag reserverar mig för att jag kan säga något minimalt fel i det, men den stora anledningen som jag förstod och det jag fick till mig var att kommunen inte hade gjort ett tillräckligt propert grundarbete för att kunna tydliggöra hur det här skulle påverka eller inte påverka miljön och vägarna runt omkring och så vidare. Men jag tänker, det var en lite rolig tweet eller upp där med bild på fotbollsplanen, gräset där, och så bredvid var det bild på parkeringen, gräs, som var mycket bättre gräsmatta än fotbollsplanen. Så helt omöjligt är det ju inte att liksom odla gräs i den klimatzonen. Så vad säger kommunen då efter att ha liksom, ja, andra året i rad här nu gått in i det här? Vad var liksom lärdomen efter fjolåret som man uppenbarligen inte har agerat på, eller har man agerat på och bara gjort fel? Nej, men man har väl försökt skapa någon kvalitetsgrupp och liksom, där även jag har varit inbjuden, min klubbchef har varit inbjuden, och vi har ju tagit oss tiden. Alltså, det finns utmaningar i att arbeta i en liten klubb. Vi vet vad vi har gett oss in på, och vi älskar att jobba för den här klubben, men som sportchef och akademichef, jag var i båda delar, då kanske du ska behöva lägga tiden på det. Ändå har jag valt att lägga tiden på att försöka vara med i de här kvalitetsmötena eller grupperna eller vad det heter. Och där har ju dialogen varit skitpositiv, rent ut sagt, att det här och det här ska vi fixas. Problemet är bara att vi aldrig har upplevt det i verkligheten, och det här har vi försökt påtala med,
på schyssta vis liksom. Och det upplevs väl att så länge man inte slår näven i bordet så agerar väl folk inte, och därför fick jag väl på ett eller annat vis, en tweet var väl ett sätt att slå näven i bordet på, väldigt mediokert sätt och slå näven i bordet på, men även på andra sätt har vi fått slå näven i bordet på, och då reagerar man och tycker att vi är hårda i den dialogen. Så att jag tror att vi har fått effekt på det. Jag tror kommunen har fattat att liksom, man kan inte stå och säga att man gör allt man kan. För att hade man gjort allt man kan så hade man ju exempelvis rullat ut en ny matta. Det gör man ju på Friends var och varannan vecka, är väl min upplevelse. Liksom. Varför kan man inte göra en sån grej då? Om man har misslyckats. Så att jag vill påstå att man inte har lärt sig särskilt mycket, även om man hävdar att man har gjort det. Och den här planen du nämner, parkeringsplatsen, jag vakar över den. Jag bor ju precis i Fimvetsvallen. Den ligger ju också på en vattentäkt. Så att det kan ju inte heller vara ett hinder. Så att det är som det är. Jag försöker vara positiv ändå. Jag tänker rent ekonomiskt. Vi hade lite tema ekonomi här i förra veckan. Och kolla, man ner ekonomin. Det gick ifrån 2022, väldigt fint år, 7-8 miljoner plus. Så har vi fjol när vi fick spela de här matcherna på neutral plan i början. Och såg ju på resultatet då för året, det blev ju ett minusresultat. Om man tänker rent ekonomiskt de här bitarna, hur mycket betyder det för er ekonomiskt? Hade det till exempel gått plus i fjol om det inte hade varit för det här? Absolut, det hade räckt att vi hade spelat Mjällby hemma. Så hade vi varit plus. Vi missade ju både Mjällby och AIK. Det var ett minusresultat på runt 300 000. Mm. Liksom. Så att det är fortfarande ett minusresultat. Ett resultat som förmodligen hade varit några plus. Sen kan ju andra verksamheter, alltså vi hade kunnat sälja om vi hade velat det. Jag hade löst det enkelligen. Men det ska man ju inte behöva vara tvingad till för att en fotbollsplan inte fungerar. En fotbollsplan som vi dessutom har erbjudit oss flera gånger om att hej, låt oss stå och hantera det. Blir det då fel så kan ju vi ta ansvar för det. Nu kan ju inte vi ta ansvar. Eller kan man väl alltid med någon form av samvete. Men vi har inte kunnat göra mycket mer än det vi har gjort. Så att säga. Så att det är väl som det är. Men just i år då, Gais hemmapremiär, det hade varit lite folk. De har en stor supporterskara, Gais. Hela den sektionen hade varit full. Det hade varit hemmapremiär för oss. Omgång två hade varit fullt hus med Malmö. Så att det är klart att det påverkar ekonomiskt. Och nu när det här har hänt och sådär, alltså, vad händer om vi inte får spela Halmstad hemma? Det är ingen som har garanterat mig att hej, det är garanterat att ni får spela Halmstad hemma. Då kanske vi får göra vissa insatser, ta på oss vissa ekonomiska kostnader som försvårar också. Men det är jag inte så jätteorolig för. IFK Värnamo är ändå på en stabilare ekonomisk plats än man någonsin har varit. Vi har byggt upp en sport där vi har kontrakt på alla spelare, vilket vi inte har kunnat ha historiskt. Så att för första gången är vi i ett utgångsläge rent sportsligt. Gör vi en stabil säsong här, vilket vi ska göra, så har vi kontrakt på alla försäljningsbara spelare. Liksom. Då står vi trygga i det på ett helt annat sätt än vad vi har kunnat göra. Och det har tagit lite tid att bygga upp, men vi har gjort det tillsammans. Och det känns väldigt bra. Men det är klart att det här är onödigt meck som man inte hade behövt. Men nu har vi det och det får vi se till att lösa. Och framförallt får kommunen ta sitt ansvar. Och säger man att man gör allt man kan, då får man gå ut och visa det. Och mitt förslag som exempel hade ju kunnat rulla ut en ny matta innan premiären. Problemet löst. Man blir ju tokig när man hör det här. Jag vet att det är många kommuner som, eller framförallt klubbar som brottas med att sina kommuner inte vill prioritera den verksamhet som finns. Så jag tänker, nu har ni ändå liksom en elitverksamhet, en allsvensk klubb. Och jag fattar liksom att det måste vara frustrerande för er sätt att ni också har en stor sponsor som varit inne. Och ni liksom ändå har möjligheten att bygga någonting riktigt fint på sikt. Men börjar ni någonstans också bli stressade nu när den nya arenan, alltså bygget för det då, inte blir godkänt? Sett till att ni har väl ett undantag att få spela till på Finnvedsvallen för att ni just har liksom en ny arena på gång väl? Exakt. Jag upplever oss faktiskt verkligen inte, och det här är inte jag som står och snackar till er liksom och ska försöka inge någon falsk trygghet, utan jag upplever mig inte stressad över det alls. Det som har, låt säga, inte oroat mig men ändå stressat mig liksom, det är ju att när ska vi få spela hemma? Är det omgång 7 eller omgång 8? Jag känner väl att vi är ett riktigt bra fotbollslag, men alla lag påverkas av att inte få spela på hemmaplan. Nu är det som sagt var väldigt skönt att få åka iväg till Sirius och AIK, för då blir det riktigt allsvenska matcher. Men sen vill vi trampa på Fimvetsvallen, alltså det ger oss någonting. Vi är starka där och det är jobbigt för motståndare att komma dit. Så det har väl varit en större stressfaktor än själva arenafrågan. Så det där har vi byggt upp en verksamhet som är tillräckligt god för att ha en bra dialog och plan med förbundet, som jag är helt övertygad om att vi på ett eller annat sätt kommer lösa utan att gå in på de lösningarna. Så att det känner jag mig lugn i.
det jag har varit förbannad över, det är ju det här med Fyrmetsvallen och orättvisa förutsättningar. Alltså det är inte så att vi är inte bortskämda på något vis. Våra spelare, jag är jättestolt över spelarna och tränarna, de har aldrig gnällt. Jag är helt övertygad om att man hade haft närmare till det gnället på andra stället, men då behöver man inte ge dem en svårare förutsättning än man har. Ge dem i alla fall rättvisa, och det tycker jag inte de har haft. Men det ska vi ta och skita just nu, för att då blir vi bara loser som gnäller. Utan istället ska vi försöka visa Värnamo från bästa sida nu när vi går in och tävlar på riktiga förutsättningar, på riktiga allsvenska arenor med publik och intresse. Och det blir mot Sirius som är grymt bra, men där ska vi vara ett helt annat lag. Du, känner du stressad någonting över poängskörden så här långt på de tre första omgångarna? Fullt naturlig fråga, men om jag hade sagt till er på förhand att ni ska möta Elfsborg, ni ska möta ett Malmö FF som påminner om det som Bodø Glimt var när de krossade norska ligan, så tror jag ingen hade förväntat sig att vi skulle slagit dem. Sen kan man ju göra det ändå, såklart. Vi torskar guys på vad jag benämner som neutral slash bortaplan, men vi har ändå en pinne. Det är klart att vi hade velat ha mer, men realistiskt sett så kanske en pinne, möjligtvis tre på förhand, hade varit fullt realistiskt. Nu har vi en, och det är ingen situation vi inte har varit i varje år. Första året i Allsvenskan som nykomlingar hade vi två på fyra. Då hade vi mött lägre rankade lag, om du förstår vad jag menar. Och tyvärr så hade vi sämre trupp då än vad vi har nu. Så att nästan varje år har vi levererat mindre poäng på våren, mer poäng på hösten. Och det handlar om att vi är den klubb vi är, att vi hela tiden får sälja spelare, tappa spelare, nya tränarkonstellationer och så vidare. Och när vi väl sätter ett spel, för vi har en identitet vi tror på, då brukar vi bli bättre. Och det är jag helt övertygad om att vi kommer bli även i år. Så att vi är inte i något läge där man... Klassisk klyscha när man har torskat några matcher. Nu ska vi börja kravställa på varandra, går man ut och säger som någon form av chef. Och kravställa betyder då att man ska gå runt och gapa och skrika i verksamheten. Det tror inte jag är rätt way of go, utan jag tror att man ska fortsätta sprida lugn. Man ska ha respekt för läget, men också känna sig trygg i det vi är bra på. Det vi är bra på, det är att rulla boll utifrån det vi vill och på det sätt vi vill. Och det är jag helt övertygad om att vi kommer göra här. Härligt. Lycka till nu, och sen får vi se om det blir, hur det blir med arenan, men omgång 7 låter väl rimligt att man får kliva in på sin egen hemmaarena. Ja, annars är det väl parkeringen. Ja, parkeringen. Rita upp den här igen. Ja, bara rita upp den. Vi kan åka ner och måla streck. Tele2 eller Söderstadion som vi spelar på. Så att där mår vi bra historiskt. Så det hoppas jag att vi ska göra även i år. Ja, men det är, om det är Tele2 du pratar om, så hoppas jag att ni mår jävligt bra när ni spelar där. Tusen tack för den här morgonen. Okay, tack så mycket. Tackar. Tack, hej. Så. Ja, det är ju uppförsbacker här med. Jag satt ju också när jag satt och kollade på deras match senast. Och tänkte att det är inte egentligen inte bara... Jag har ju ett större perspektiv. Mm. Alltså restaurangägare och sådana saker i Värnamo. För dem blir det ju också tapp. Så de hade kunnat kränkt rätt mycket bira och pizzor och käk och grejer. Kanske någon som bor kvar på något hotell. Eller, ja, du förstår vad jag menar. Det blir ju liksom ett uppsving för liksom, ja, hela kommunen och alla näringsidkare. Verkligen, och möjligheten att ta in sponsorer och sådär. Jag vet, jag hade två kompisar som förra året var vippen i Värnamo, och jag kan meddela att även där Humble finns det brag. Lite... Ja, jag var ju inte personligen där, två kompisar dock. Mm. men det var inte mycket till vipp vad jag hörde. Det fanns även lite förbättringsmöjligheter där. Fast jag på något sätt gillar jag att det är en dålig vipp. Därför liksom, att fotbollen från början så gick man ju och kollade fotboll, och sen så kom det fram det här med vippen. Men det var liksom sån här, ni vet, ja, partytält. Ja. Men det hade de ju i Degerfors också. Alltså det partytältet var det liksom... är otroligt. Alltså en kortsida som bara är ett partytält. Ja, det är magiskt. Och Patrik Werner. Ja. Och Uefa bara säger, så här kan det inte vara. Varför inte? Varför kan vi inte ha det? Ja. Men så tror jag att man serverade också, ni vet, så här...
ja, men nästan alltså matlådor som verkligen var så här, det var kall mat, noll möjlighet om det var liksom vegetarian att få någonting annat eller. Full respekt för det också. Ja, det... men jag tänker på det här temat, det känns ju, eller jag hoppas att vi kommer få en liten våg utav att klubbar tar över driften utav sina liksom arenor. Just med tanke på att det är mycket den här typen av problem nu och där kommuner inte gör sitt och kanske inte kan göra sitt heller på grund av den ekonomiska situationen. Att då få, jag hoppas att vi får lite trend här med klubbar som tar över driften, för det kommer också spilla över på de här sakerna, att man tar ett större ägandeskap kring liksom, men vad serveras det, vad har vi för underleverantörer för liksom mat- och restaurangverksamheten till exempel, som känns nu som att många kommuner gör lite grann med vänsterhanden. Så samtidigt känns det som att kommunerna har lärt sig alltså att inte lägga ut saker så mycket på entreprenad. Alltså förstår vad jag menar? Att det har liksom varit en ganska stor trend att göra så under ganska lång tid i Sverige. Men nu inser man liksom att det kanske inte är så värt att sälja ut lokaler utan bättre ha dem i egen drift och hyra ut och sådär. Jag tänker också på Guldfågeln som ändå ja, men, var Kalmars Arena fram till 2018 är det väl. Sen så går den över i kommunal drift. För att det är nu är det väldigt, bara väldigt stor... fryst kyckling. Ja, de serverar inte ens kyckling där. Nej. Vad gör du med mig? Nej. Det måste ju vara någon form av kontrakt. De har ganska bra varmkorv där. Ja, det är mycket möjligt. Det är mycket möjligt. 50-50-korv. Jag måste säga, rappen på Sirius, den är den bästa. Ifall man snackar käk. Alltså, de har en otrolig god vegetarisk rap. Ja, men då vill jag puffa lite grann för ett lag. De kan ligga i superettan nu, hoppas jag. Så att jag inte ljuger. Vångavallen, Trelleborg. Jävligt god arenamat. Vad har du för kulinarisk upplevelse där? Grillen. Oj, ja. Det är riktigt nice. Ja, väldigt bra. Ja, jag har inte varit där. Nej. Har de bulle med bulle? Vad är det? Och det är så nice. Jag älskar det. Du har chokladboll in i en vanlig fralla. Så bara trycker upp. Skånska. Är det någonting man gör i Skåne? Ja, bulle med bulle. Jag har inte varit blir inte sugen på det när du säger det heller. Nej, det varken ser eller låter gott. Men det är gott. Det är riktigt gott. Ja, alltså. Nu är ni inte överens här. När jag var liten och spelade Eskilskuppen, som är deras stora fotbollskupp nere i Helsingborg. Kan lova att hela laget tryckte sådana där ett stup i kvarten. Det var lite... De såldes överallt. Nej, alltså det blir rätt gott alltså. Ja. Är den varm, uppvärmd då så att det blir något sådär Nutella-liknande? Nej. Men om det är varmt ute så kan den ju smälta lite. Då blir det jävligt nice. Du får den i fickan. Du tar alltså en fralla. Mm. En vanlig så vit ful fralla. Ja. Slicar den. Ja. Lägger ner en chokladboll och trycker ihop. Varför inte Nutella då? Ja, för då är det inte bulle med bulle. Mm. Jag tror det här har funnits längre än Nutellan. Nutella har ju alltid funnits. Är det så? Ja, alltså. Det känns som det kom... Längre än den här jävla spiran i Köpenhamn. Alltså det jag undrar på. Det känns som det blev en Nutella-boom i Sverige för typ 10 år sedan. Ja, men det var ju när det blev lite trendigt. Mm. Men alltså, Nutella har ju 10 år sedan. Det fanns ju på 80-talet. Okay. Alltså varumärket mäktigt. Eller hasselnötskräm? Varumärket. Okay. Mm-hmm. Alltså det är ju gammalt. Ja, det är ju... Ja, jag kommer ihåg det från när jag var ung på livet. Ja, och då pratar vi 70-tal. Exakt. Så att det har ju funnits sjukt länge. Varje dag lär man sig något nytt. Ja, nej men Nutella är... Det är en mat... ska vi säga, mat... Det är matkultur. På ett sätt. Ja, det är. Nu... Där dyker han upp, ja. Det hade kunnat blivit en mardrömsstart på säsongen för Peking. För de som inte vet vilka jag pratar om så är det IFK Norrköping. Efter 0 poäng på 2 matcher och 1-8 i målskillnad så knep Norrköping en viktig seger hemma mot Gais i söndags. Och matchens enda målskytt blev nyförvärvet och första eller andra gäst för dagen, Tim Pritsa. Välkommen till Fotbollsmorgon. Och det här måste jag säga är väldigt viktigt. Grattis i förskott på 22-årsdagen. För vi kommer nog inte prata från nu fram tills nästa tisdag. Så att här får du ditt första grattis när du nu snart kliver in i ditt 22 levnadsår. God morgon, hur mår du? God morgon, jag mår bra. Det har varit lite strul nu med att få upp detta, men jag mår bra. Och tack så mycket för att du sa grattis i förskott. Du, jag har en udda fråga till att börja med. Vi har varit inne och snurrat lite grann på Wikipedia. Allt stämmer ju inte där, men jag hoppas att det här gör det. Ditt fullständiga namn, Bo Tim Rade Tiger Pritsa, stämmer det? Ja, det stämmer. Det är ett otroligt namn. Det måste vara allsvenskan. Bo Tim Rade Tiger. Ja.
Ja, det är otroligt. Och då är min nästa fråga, med tanke på att vi precis har stängt en mastershelg i, där borta i USA, när Ludvig Åberg kom på en andra plats. Tiger, är det från Tiger Woods? Jag vet faktiskt inte. Alltså det får ni faktiskt fråga min pappa och mamma. De hade någonting för kattdjur och min lillebror heter Lejon. Det är så bra så det finns inte. Har du någon gång funderat på att börja jobba, att du kör Tiger istället för Tim som tilltalsnamn? Nej, det hade inte gått. Jag har alltid blivit kallad Tim, så jag gillar det. Så jag håller med där. Ja, men det är jag, fan, hatten av för ett bra namn. Ja, verkligen. Du slog igenom i Malmö FF och sen lämnade du för danska Aalborg 2020. Du hann med ett lån till österrikiska Tirol. Jävligt fint där nere i Österrike. Innan du återvände till Sverige och Norrköping inför den här säsongen. Hur skulle du beskriva dina år utomlands? Nej, men skulle vilja beskriva dem som lärande. Det var många erfarenheter jag fick där. Det var jävligt kul också. Men det är väl det jag skulle säga, lärande. Och man fick mycket erfarenheter när man var där och fick lära sig många nya kulturer och träffa många, många spelare och människor från andra delar av världen och lära sig hur de lever och hur man spelar fotboll i Österrike till exempel. Vad är största skillnaden på, för Österrike känner vi kanske mer till som en sport eller land där de är bra på att åka skidor, men hur är fotbollskulturen i Österrike? Nej, men den växer och växer. Jag tror vissa matcher så har de inte så mycket fans, vissa lag, men många av lagen börjar få fans nu och kvaliteten är ju riktigt bra. De har ju Salzburg som vinner nästan varje år. Och nu börjar Sturm Graz också komma hack i häl där och Rapido där. Så att det är riktigt bra kvalitet på lagen. Och även fansen börjar komma efter nu också. Hur ser de andra lagen på Red Bull Salzburg? Alltså, är man någonstans lite kritisk kring liksom deras ägande? Eller hur förhåller man sig till dem? Svår fråga, men jag har faktiskt aldrig hört att de har pratat dåligt egentligen om dem. Vi har bara försökt vinna mot dem. Men vi har aldrig hört något annat än det. Du hade ju Oskar Hillemark som ena tränare i Aalborg. Hur skulle du beskriva honom som tränare för oss som bara känner oss som fotbollsspelare än så länge? Extremt hårt arbetande. Arbetar riktigt hårt och ger, alltså, låter inte slumpen ta någonting. Han försöker jobba på det han kan och det är väl det som han är mest till för. Och extremt snäll, alltså bra människa. Så att jag tror det kan bli hur bra som helst. Han blev lite känd också på slutet av sin fotbollskarriär att han blev väldigt intresserad av mode. Är det någonting som märks när han är tränare också, att han sticker ut bland tränarna, att han är liksom mer välklädd än de andra? Jag vet inte riktigt. Kanske lite. Jag vet att han har snackat mycket om det, så det är väl nog det som märks mest. Jävla mäktigt om han bara krossar övriga allsvenska tränare här. Verkligen. Jag såg att Malmö FF gjorde ett betalt samarbete med, jag tror det var Boost, hålla ut Rydströms outfit. Efter, ja. Jag tänker att det kommer komma mycket betala samarbeten från Ellos. Du kan köpa Oskar Hillimarks matchoutfit på Ellos. Sida 57 i katalogen. Jag vill se riktigt kreativa looks liksom. Ja. Och typ såhär solglasögon från Shimmy. Och, ja, det är så bra så det finns inte. Otroligt. Du, sen kommer du till en väldigt anrik förening får man ändå säga, IFK Norrköping. Var det givet för dig att ta klivet dit? Ja, alltså jag var väldigt sugen redan från början när jag hörde att det var lite snack på gång. Och det kändes bra redan direkt och jag längtade bara till att komma hit och få spela. Vad är det som är speciellt med Norrköping? Nej, men det är egentligen allting runt omkring och själva klubben. Och allting, känslan känns som de har någonting på gång just nu
och kanske kan komma tillbaka till där de var innan. Och jag vill gärna vara med på den resan. Varför uppfattning av tränaren Andreas Alm? Nu är det svårt för dig att vara kritisk med tanke på att du vill bli uttagen till matchen i helgen. Men ja, dina tankar kring honom? Nej, men jag har egentligen haft positiva tankar hela tiden. Och han är en väldigt, väldigt lugn och vad heter det? Resonerlig. Resonerlig människa. Ja, vi ser det. Exakt. Resonlig, ja. Ja, och snacka med och så att det är väl det, och jag hade koll på honom sen innan också, så att det är bara positivt. Hur ser du på inledningen av säsongen här? David var inne på det här lite i början. Lite två knackiga matcher i inledningen där, så kändes det utifrån i alla fall som den senaste matchen var ganska ödesmättad för er. Så tar ni en seger. Hur känner ni själva spelarna inför den matchen? Jag tror såklart så kände vi av att det var en viktig match att vinna. Men jag tror nog folk utifrån var lite mer stressade än vad vi var. Visst, mot Mjällby så var det en riktigt klappkass. Och det har vi ingenting att säga till om. Vi var riktigt dåliga. Men mot Malmö såg vi tendenser till att det fanns något bra spel. Och sen så får vi inte släppa in så mycket mål som vi har gjort. Men man såg tendenser liksom. Och så var det hade bara gått två matcher och tre nu med den som kom i helgen. Så att det är en lång säsong kvar och det är många, många poäng att spela om. Du, förutom att det blir ett kamratmöte då till helgen, så har ju du liksom en Malmö-koppling och så möter du Göteborg. Är det laget du helst vill trycka dit utav de allsvenska lagen? Det är ett av dem i alla fall. jag förstår dig. Vad tänker du inför den matchen? Nej, men jag är extremt taggad. Tänker att det ska bli en bra match. Jag tycker inte de har sett dåliga ut. Jag tycker de har sett ganska starka ut faktiskt. Och jag hoppas att det kan bli en riktigt fin match att kolla på. Och sen så ska vi försöka ta hem alla tre poäng till Peking. Jag ska vi försöka förhåller mig neutral, men jag hoppas att du får igenom det du önskar. Tusen tack för den här morgonen. Det var jäkligt trevligt att ha med dig. Och återigen, liksom, jag tycker att du ska stoltsera lite grann mer med tigernamnet. Det är svinmäktigt. Gör det lite som Zlatan, ja, som ändå kallar sig lejon. Ja, det är fan sjukt. Ja, men, tack själva ska ni ha. Det var jättetrevligt att snacka med er. Och ja. Tack för att jag fick vara med. Härligt. Och tack. Lagom lycka till på lördag. Ja, nej, mycket lycka till. Tack, tack. Hej. Tack så mycket. Hej. Ciao, ciao. Alltså, han borde ju köra tiger på ryggen. Ja, verkligen. Eller hur? Det var jättenice. Ja. Det är ganska konstigt när folk inte vet vart de får sina namn ifrån. För jag tänker, när man har så coola namn så vill man ju liksom direkt ställa frågan. Speciellt om ens bror heter Lejon. Ja. Vill man fråga. han hade ju något form av svar att hans föräldrar gillar djur. Gillar kattdjur. Kattdjur. Men man vill bara, se... det är ju det svaret. Okej. Absolut. Okay. Man vill ju se lite så här Instagram posts. Tigers don't compare themselves to humans. Exakt. Det vill jag se. Ja. Eller när en tiger sitter och käkar upp ett lejon. Ja. Du, nu får vi äntligen får vi lov att säga välkommen till Sveriges bästa fotbollscoach, till BK Häckens nya huvudtränare och karismatiska norrman, Paul Arne Pakko Johansson. God morgon på dig, som vi har väntat. God morgon, god morgon. Hvordan går det? Tack, bra norska. Tusen tack. Det går jättefint. Du... Hur trivs du i Sverige? Nu har du ändå fått liksom landa in ordentligt i Sverige. Vad känner du? Ja, jag måste säga det tar lite tid att landa. Man är kanske grannar i Norge och Sverige, men det är mycket byråkrati för att bli svensk. Så det är väl först sista 2-3 veckorna vi har landat, både jag och vi som familj. Men min sambo är ju från
från Sverige och mina barn är både norska och svenska, så jag har ju varit mycket i Sverige och gillat Sverige helt sedan jag var liten pojke, så jag trivs jättebra. En grej som jag tänker på, mitt första intryck av dig, Paco, det var ju att man såg ett klipp på det på sociala medier där du höll ett brandtal för Häcke-supportrar om svensk fotboll och att du gillar att vara här för att du är emot VAR och saudiska pengar och sådär. Och nu några omgångar in i Allsvenskan, tycker du att vi lever upp till det som du någonstans såg framför dig när du kom till Sverige? Absolut. Jag gillar ju väldigt fotbollsdemokratin som är här och jag tycker det är en väldigt viktig kraft och till del långt på väg en motkraft då mot många av tendenserna man ser i den internationella fotbollen. Och så gillar jag stämningarna på matcherna jättemycket. Det måste jag säga. Som det har varit lite olika utfall av matcherna för vår del, så har det varit tre fantastiska matcher. Jag har också sett många av de andra och ramen och publiken och fansen och på något sätt den äkta fotbollen som jag kallar det, den är fantastisk att vara en del av. Det är otroligt nog för Thomas Berntsen, så har han och jag lyckats bli grannar. Ja, det är jobbigt för honom. Men så att vi springer på varandra lite då och då. Han har ju varit igång med ganska mycket med träningsförutsättningarna som finns i Stockholm. Han har pratat väldigt mycket om det konstgräset som ligger i Sverige skulle inte godkännas i Norge till exempel. Hur ser du på skillnaden just träningsförutsättningar och liksom underlaget som ändå spelas på Sverige kontra Norge? Ja, vi fick ju akkurat en spelare, Marius Lode, från Bodø/Glimt i Norge, och han säger ju att både Bravida och våra träningsplaner är lite hårdare än han är vant med. Så jag tror det är en viktig del av vidareutvecklingen. Men vi var och spelade i Tele2, det måste jag säga var en helt fantastisk plan. Då spelade vi rätt fantastisk fotboll då, syns jag. Så jag tror det är en viktig del. Så det varierar väl lite som det gör i Norge. Men jag tror det är en väldigt viktig del att vi har goda planer för att bli spelet bättre. Du... Vi undrar ju, med tanke på att du är ny och vi har inte pratat med dig någonting än. När du inte är på träningsplanen och inte är med dina gutter i laget, vad har du för intressen utanför fotbollen? Ja, jag är intresserad i rätt mycket grejer. Lite som du känner, lite politik och de stora samhällsfrågorna, men också film och musik, och är ju lidenskaplig Winnerbäck-fan också. Oj, ja. Så jag är intresserad i rätt mycket om. Men det är klart, när man är huvudtränare i fotboll och har familj, så går det mesta av tiden till det. Och så gillar jag också att träna och läsa, så dögnet får lite för få timmar några gånger, men jag är intresserad i rätt många grejer utom fotboll nu. Vad är det bästa med Göteborg som du, alltså, finns det någon pärla eller något ställe där du brukar gå till där du känner så här, det här är mitt Göteborg? Slottsskogen är ju fint. Så att se på pingviner i Slottsskogen, det är en bra grej. Där är jag uppväxt, så att nu stiger vi mina ögon direkt. Ja, det är väldigt fint att vandra genom Linnéastaden och komma upp till Slottsskogen. Så det är många pärlor. Vi har Hisingparken där vi jobbar, och jag ska utforska mer då. Jag har blivit inviterad till ett hus ute på Brännö till sommaren, och jag tror det kommer att vara jättefint att ta båten från Saltholmen, heter det väl. Så det är en vacker stad, särskilt om sommaren och särskilt när det är fint väder. Vi har ju haft lite aprilväder här nu i april, så vi hoppas att det blir mer som det har varit de sista dagarna. Men ja, en vacker stad. Jag har varit här mycket för, så jag känner Göteborg rätt gott. När man tittar på Häckens lag som du har att jobba med, så slår det mig ganska mycket att det har varit en, inte överdrivet stor, men har varit en del spelarförändringar, och där har varit bärande viktiga spelare som har försvunnit till den här säsongen. Vad säger du om kvaliteten på laget, och vad pratas det om internt, liksom nuvarande trupp kontra den som Per Mathias förfogar över? Ja, vi snackade ju lite om det med Saudi-pengar i stad, och BK Häcken är ju byggd på Gotia Cup. Jag tror det finns en bättre grund att bygga en fotbollsklubb på, men det är också byggt på spelarförsäljningar. Så vi har rätt bra ekonomi, men den andra sidan av det, som du säger, att vi har en del nya spelare och en del centrala spelare som har gått ut. Så det har tagit lite tid, men jag tycker de sista
6-7 veckorna att vi har blivit bättre dag för dag, vecka för vecka, match för match. Så det är en rätt spännande trupp att jobba med. Men i varje kamp nu så har vi ju en ny. Nu hade vi Julius Lindberg som ny första högerback från start. Vi hade Marius Lode ny mot Djurgården första 90 nu. Det har varit mycket av det, men nu börjar vi att bli mer och mer kända, både spelarna och ledarna, och bli mer och mer ett gäng och ett sammanspelat lag. Så vi kommer att bli goda, men det kommer att ta lite tid. Så det är alltid när man byter både en del på spelar- och ledarsidan. Nu kanske jag killgissar lite grann, men ni har släppt in en del mål. Hur mycket oroar det dig? Ja, jag har fått besked om detta. Det är ju lite av mitt jobbuppdrag att vi ska spela framöver, riktigt, att fotboll hellre vinner 4-3 än 1-0. Så jag följer det i linje med det uppdraget jag har fått. Spännande. Kul. Ja, ja, det var kanske alltså som fotbollstränare så vill man ju hellre vinna 4-0 än 4-3. Men det är klart, fram till det 87 mot Djurgården så hade vi sluppit in ett mål på två matcher. Så vi har i långa perioder av säsongen nog faktiskt varit solid, men det var särskilt början av matchen mot BP. Då var vi inte väldigt solida. Kom oss i halvtid och var mycket mer solid i andra halvlek. Men vi jobbar mest med anfallsspelet. Vi är mest upptatt av det. Och att det viktigaste delen av försvarsspelet är det vi gör rätt att vi tappar boll. Men vi kommer att bli bättre i försvaret, men vi ska först och främst vara ett anfallsinriktat lag. En fråga som fotbollsspelare, och det har du såklart koll på, så är det väldigt mycket roligare att spela offensivt och gå framåt. De hittar ju krafter ganska ofta, fotbollsspelare, när det blir spelvändningar offensivt snarare än defensivt. Är det roligare som tränare också att fokusera på offensivt spel snarare än försvarsspelet? Alltså det är nog sån väldigt en viktig humanistisk fråga, detta, om man gör grejer för att bygga upp och skapa och kreera, än kontra att bryta ner och stoppa och ödelägga, som det heter på norska. Jag tycker ju sån allt man driver med, också det ni driver med, att skapa nya grejer och vara kreativ och jassa upp ting som vi snackar mycket om. Det är ju spännande musiken och detta. Det tycker jag är på en måte en spännande kraft att jobba med. Så kan man vara kreativ och nyskapande i försvarsspel också. Så det är inte så, men filosofiskt så tänker jag det att jobba med människor och skapa grejer, nya grejer som har värdi och som är spännande uttryckt. Så när vi skårar 4-3 mot BP där så är det mycket kreation i det som jag gillar väldigt mycket att jobba med. Det tror jag alla spelare, men också alla människor, syns är gott att jobba med. Så ja, ledarfilosofiskt och fotbollfilosofiskt är jag mest upptatt av att kreera och skapa och det gör man först och främst i anfallsspelet. När du då ska jassa till det och hitta egna solon och liksom slingor, vad hittar du din inspiration någonstans? Finns det någon tränare eller något lag som spelar en offensiv fotboll som du försöker, kanske inte kopiera, men hitta inspiration ifrån? Ja, det tror jag vi alla har, att man kikar på olika lag. Och det är klart, Paco-navnet kommer ju också lite från min inspiration från Medelhavsfotbollen. Så jag har följt tätt med alltså Barcelona-skolan och den guardiolska utvecklingen och lite från Sydamerika också. Så där är ju, ser du flera lag i Sverige och delvis inspirerade av Fluminense, och det kan ju vara en rätt spännande inspirationskilde. Så jag följer väldigt mycket med på världsfotbollen och ser på olika trender. Och jag gillar ju att fotbollen har blivit ett offensivt spel där det stort sett är de lagen som är bäst på anfall och som vinner. Så det har inte alltid varit sån, men jag följer med och gillar tränare som spelar offensivt, ja. Så det är ingen Egil Drillo Olsen som du har inspirerats av? Jag hade faktiskt Drillo som lärare. Det var en fantastisk tid när jag studerade att bli fotbollstränare. Då var han både landslagstränare och vår lärare på idrottshögskolan. Så jag har lärt mycket fotboll av Egil. Och det är ju sån, likheten är kanske större än man tror. Det är ju mycket hos oss i BK Häcken och zonförsvar. Vi önskar att spela framåt, men så är det ju måten man spelar framåt på en god del annorlunda än det var när Egil hade vårt landslag i Norge.
Men så är det var lättare som klubbtränare att jobba in mer avancerade saker då, än som landslagstränare. Så Drillo är en stor fotbollspersonlighet i Norge och jag tror vi alla har lärt mycket av honom. Så är det han en av väldigt många som jag har lärt mycket av och också hämtat inspiration från. Måste också passa på, du sa att du hade ett stort filmintresse vid sidan av fotbollen. Då måste vi passa på att fråga, vad har du för tips här på nya filmer som vi inte får missa? Ja, det är barn och så sist jag såg var en Bamse-film där jag den får vi inte missa. Så det var rätt bra om du har små barn, det var den sista filmen jag såg. Så ja, jag har en sambo som jobbar med kostymdesign för film, teater och tv. Oj. så hon ser mer än mig. Men vi såg igår en norsk svensk serie, jag tror den heter Midsommar natt eller Midsommarafton. Det var rätt bra. Det var ingen film men en väldigt känslosam och mångfacetterad serie som är som en film. Jag tror det är 5 episoder och en halvtimme. Så det är den färskaste anbefalingen då. Det skulle vara bra att höra. Ja. Amalia Holm i en av huvudkaraktärerna. Ja. Men då vill jag tipsa om en serie. Då innebär ju Paco att du har ett Netflix-konto. The Gentleman som är på Netflix. Bra. Den måste du kolla. Ja. Den kom faktiskt om som första anbefaling när jag sett den andra klart. Mm. Så jag tror, ja det är bra tips. Ja. Vi snackade faktiskt om den igår kväll. Ja, ja bra. Vad handlar den om? Alltså det är Guy Ritchie som har en rikemans. Vi kan ta det efteråt, jag tror att jag behöver ta det här. men där, och sen så kollade jag på Oppenheimer häromdagen. Den tyckte jag var jäkligt bra. Lång, men bra. Ja, det vet jag. Jag vet inte om jag har tid till det, men The Gentleman, det ska vi pröva. Ja, härligt. Så kan vi ju höras när vi har kollat på den, ska vi prata om den och liksom när det har gått några omgångar till i Allsvenskan. Väldigt trevligt att ha dig med. Verkligen. Tack, jättetrevligt att vara med er. Ha det. Lycka till. Ha det gott. Vi talas vid. Det är ju lite minusbetyg på filmintresset här. Det enda filmtipset är Bamse och inte sett Oppenheimer. Nej, men jag förstår att man inte har sett Oppenheimer för den är jävligt lång. Ja. Jag satt hemma och kollade på den och tänkte, nu har jag kollat länge. Alltså nu har jag kollat väldigt länge på en film. Ja. Då var det 1 timme och 45 minuter kvar. Ja, men det är en komplex historia. Ja, verkligen. Men jag kikade den på planet till New York och det var perfekt. Mm. För då har man ju 8 timmars flygning och man kikar inte på telefonen liksom. Så då vill man ju ha en lång film att kika på. Ja, men det är grejen att jag ville se den på en större skärm. Mm. Nu har jag inte stora tv-apparater som Myggan. Men däremot så är det lite större än sätet framför sig på ett flyg. Vi gör så här att vi tar en kort paus. Och sen när vi är tillbaka så ska vi grotta ner oss i The Mighty Myggan. Vad betyder det där? Vilket då? Hans arm. Det är någon sorts form av taktik där kanske. Nu tog han ner armen. Let's see if they remember this one, man. Ja, nu är den uppe igen. Han kanske bara vinkar. Kom igen nu! Vad trevlig den här nya killen. Han kommer att bli en av världens absolut bästa mittbackar. Bara så att ni vet. Ja. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att panik på riktigt. Sen att man tappar den här någonstans, då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbacken, ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätt och se här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli matcher utan publik och annat skit. Nej, det kan du ju inte säga! Ja. Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Johnny's Barbecue Buddies. Såser och goda tillbehör till grillen. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Alm, Fjäll och Frykebrant.
Ja. Ja, det är vackert. Ja, och myggan. Och myggan, ja. Lilla... Och nu myggan. Skogen. Ja. Du, hur mår du myggan? Ja, men jättebra. Jag är en liten förespråkare för lillördagen, men det är härligt. Ja, alltså, onsdag. Ja, just i fotbollsmorgonvärlden eller lillördag generellt? Båda två. Ja. Båda två. Vad blir det lillördag för dig den här veckan? Idag blir det blir gym och det blir möten och tråkgrejer. Sen blir det på... ska vi prata om mat? Nej. Jo, kör. Ja. Sturehof matmarknad för 2 år. Alla matlådor 100 kronor. Och gör du med mig? Otroligt bra pris. Och när kan man gå och klippa dem? Från tidig morgon. Köttmöten ser ut direkt, sa de. Men igår köpte jag en torsk och någon aioli och potatismos. Otroligt gott. Så att om vi drar ner nu efteråt så kan man bara bunkra upp. Det är dags, ja. Det tror jag verkligen. Mm. Vad tror du om det, Per? Alltså det är det bästa tipset jag har. Mm. Ja. Säkert 15 rätter att välja på. Wow. Fan, vad nice. Roligt, vilket tips. Då har vi en målbild med onsdagsjannen helt enkelt. Ja. Framförallt så målbilden att man slipper laga mat hemma under ett gäng dagar. Ja. Det gillar jag. Där har vi något. Där har vi något. Drömmen. All right. Myggan är här alltså för onsdagsjannen. Och det är Oddset som är det vi pratar om. Oddset är grejen. Jag blev så jävla besviken igår. Därför jag trodde ju att matcherna som du har här, Manchester City mot Real Madrid och Bayern München Arsenal, var igår. Ja. Så jag stressade hem efter fotbollsträningen och var så här, shit, jag måste hem till andra halvlek. Och jag var så sjukt irriterad att jag missade de här två. Och så var det inte de två matcherna. Jag är glad, att jag inte missade då första halvlek utav dem. Mm. Men du vet när man har liksom räknar med att det är en viss match du ska kolla på. Det är nog Jesper som gjorde det igår med att han körde. Ja, att han körde och då han körde de matcherna. Mm. Ja. Fick du se de två pissmatcherna igår? Nej, men det är klart att det var bra liksom så. Och vi ska prata Champions League lite senare. Men när man har... Ja, jag kan känna igen det där helt klart. Vi har en sån Liverpool med, det är torsdag. Så att jag har koll på det. Om du kommer hem och är sömnlös. Så konsumentupplysning. Vi pratar alltså torsdagsmatch och sen så 2 gånger lillördag. Ja, precis så. All right. Snyggt, fel. Bra. Snyggt. Mitt i veckan, Jannen. Ja, trippen. Jannen är borta. Det är bra. Ja. Ja, det är bra. Vi börjar med Liverpool då. Jag tror att jag känner Klopp rätt bra nu efter några åren. Jag tror han vill vinna vilket pris som helst. Mm. Jag tror också att Atlanta kommer gå vidare. Men jag tror att Liverpool vinner. Jag tror att det kan bli 4-2. Mm. Och vad blev det första matchen? 3-0. Oj. Till Atlanta. Vilken jobbig tid han har haft nu på slutet. Ja, men just därför att torsk inte är på kartan. Men jag tror inte att gå vidare känns väldigt optimistiskt. Men massa mål på båda hållen, gissar jag på. Det är min gissning. Och sen har ju det fullen på söndag. Men nu är hela laget tillbaka i stort sett. Så nu kan man ju rotera på ett bra sätt. Mm. Och även då kanske få igång Salah med Trent äntligen efter med 4 månader. Sådär. Så det är jag tror på. Sen så ikväll tror jag man sitter och vinner. Och jag tror det kommer bli... lite som det blir i sådana här andra möten att det rinner iväg lite grann. Mm. Jag tror Real kommer att gå för det. Men jag tror City vinner ganska enkelt. Kanske 3-4-1, något sånt. Tror du verkligen det? Ja. All right. Mm. Jag tyckte de var rätt mycket mer organiserade i första mötet. Det var lite turligt nästan, så att säga, Real-målen. I min värld. Mm. Det ser man ju på XG på Real. Och sen Bayern München som jag tyvärr tror går vidare. Jag har, det som jag vill verkligen ha City i Arsenal semifinal. Det är min största dröm i livet. Varför det? Därför att det kan nog störa dem i titelstriden. Ja, kolla det. Det är det viktigaste just när de har varit där i två matcher. Jag fattar. Med all media-tension på dem. Ja. Nej, men så att jag tror att 0-25, det vet du vad det betyder? Nej. Då, har du känsla för vad det betyder? Nej. Jag försökte lära mig häromdagen, men jag är helt borta på det. Nej, men blir det då Arsenal-vinst, då torskar vi. Okej, okay, ja. Ja, vinner Bayern München oavsett hur de vinner, så vinner vi. Men vid ett kryss så det är liksom insatsen upp. Så att hälften är du satsar går vidare i spelet. Hälften förloras och sådär. Så att det är liksom lite... Så att hela trippen faller inte? Nej, den fortsätter. Men då är det lägre odds. Och då är min fråga så här. Om du inte har haft det där plus 0,25 på Bayern München. Utan bara haft dem som en rak segrare. Mm. Då har du ju ingen gardering. Precis så. Hade du fått ett högre odds på Bayern seger då? Mycket högre odds. All right. Jag tror Bayern står i två någonting under pengarna. Och här är... Aha, så man får sämre odds får när man håller på med de där. Ja. Och om du hade haft 0,75, vad hade hänt då? Oddsmässigt? Då hade jag fått liksom mer betalt vid ett kryss. Ah, okej. Okay. Så det här är lägsta du kan göra med garderingsjannen. All right, jag förstår. Så vi hoppas att Bayern vinner så vi håller odds på 6,98.
Jag har ju jag kommer ju nästa vecka inte förstå någonting. Nej, så, det är okej. Okay. Jesper är duktig på det. Men tian ska in i alla fall. Som sagt, ja. Det är lite mer sådär. Jag kan liksom inte se Arsenal vinna ikväll outright, men kanske ett kryss. Mm. Vad tänker ni? Arsenal mot... eller Bayern München Arsenal? Nej, men fördel Bayern. Absolut. De var... Arsenal tog ju inte chansen riktigt. Det känns som att de hade behövt med sig ett... alltså chansen efter matchen förra veckan var att Bayern var lite vinnare. För att Arsenal inte tog chansen i att liksom sätta spiken i kistan där. Sen så är man ju såklart lite som då anglofil. Håller man ju på de engelska lagen i den här omgången. Eftersom att när Dortmund avancerade igår tog ju Tyskland lite greppet om den här extra Champions League-platsen också. Så finns det den aspekten i här. Om man har liksom sina... anglofil eller man håller på Tottenham. Det, det liksom, talar ju mycket egen sak. Men ändå snyggt sätt att liksom... Ja. Jag gillar det. Mm. Ja, jag gillar att prata i breda termer. Ja, vad snyggt, men jag såg igen dig. Ja. Och däremot kan man ju säga att det är väldigt viktigt för den tyska fotbollen att försöka få också en till plats nu med tanke på att de också har sagt nej till investerare och liksom de vill hålla kvar i sin 51%-regel. Så det är ju väldigt viktigt för dem att få den här extra platsen och det är väldigt många som inte håller på varken Bayern München eller Dortmund som verkligen går och hoppas på att det ska till en till plats så att säga. Och att de och vem, vilken land är som, för det är inte England som tappar sin plats, för de är ju givet etta väl. Nej, Italien är väl alltså, Italien får ju också en extra plats. Och ja, ja, till det, ja, men till de gör ju om det hela. Ja, okej, vad dum jag är. Åh nej, det blir ju, man gillar ju det gamla upplägget. Ja, du menar gruppspel? Ja. Men, jag vet inte, jag är rätt cool med den förändringen ändå. Jag hade ju en tanke igår när jag satt och kollade på Barcelona PSG. Att det händer ju någonting när det vinna eller försvinna lägen. Alltså rakt ut. Att man inte gör hela jävla Champions League som vinna eller försvinna läge. Förr i tiden. Nej men alltså inget gruppspel. Nej, men, alltså, var det så back in the day? Ja, Europacupen var ju, då började med dubbelmötan rakt av. Det var inget gruppspel på liksom. Det har du helt rätt. Men i Champions League när det introducerades 94 va? Så ja, då är det gruppspel. Nej, men man gör om det till det. Ja. Att man gör om det till det. Så, nej, men det 80-talet var det ju bara rakt, det började ju. Det var ju bättre alltså. Mm. För då får du det här att matcherna verkligen gäller någonting. Mm. Du kan inte liksom så här, vi torskar mot Bodø Glimt. Alltså, typ, alltså en av turneringarna kunde vara det. Ja, man ska ju ha en kuppvinnarkupp ja, och köra bara elimineringsrundor. Jag kan inte förstå att det är orimligt med TV-rättigheter allt där nu för tiden. Men en kupp... Nej, men de får ju sina matcher. Alltså, om man, så här, skitsamma i det, men... Jag tror att de har Barcelona 7 gånger på TV också. Ja, och det är det som är så tråkigt alltså, att det är på styra. Det kommer inte ändras. Men en av de tre kupparna kan ju vara det. Conference League kan vara det. Kanske. Men det hade ju varit roligt om man bortser från det tråkiga med TV-rättigheter. Jo, men det är det som... När man ser att... De fan vill vinna. De måste vinna. De måste gå för det. Mycket alltså, roligare det, TV. Ja, och det blir så jävla mycket bättre matcher. Och dessutom mycket mer oväntade matcher. För att på en match så kan ju ibland vissa lag överraska och slå. Det märker man att det har blivit allt svårare för lag att man på ett annat sätt ta sig vidare ifall du inte är liksom expected att också gå vidare. Det är upplagt för någonstans att de bra lagen ska kunna ta sig till slutspel så att man får den typen av matcher. Men jag hade tyckt det var roligare i så fall. Ja, men ett av de stora lagen åker ut i början och så har du liksom några wildcards som håller sig kvar längre. Det hade också föredragit det. Det hade gjort det mycket mer intressant och det hade fått mer oväntade lag tror jag. Nu, jag håller med, men jag tror att det adderar lite mer spänningsmoment med nya formatet än det här formatet som vi har sett nu. För då blir det alltid så här sista omgången de bästa lagen i gruppen är vidare så blir att man liksom fokuserar lite grann vilka får Europa League-platsen. Nu kommer ju gruppspelet, om vi kallar det så, leva mycket längre. Ja, men det är ju designat för att de bästa lagen ska gå långt också. Absolut. Det är konstigt att vi får nog lite rundsäsong i Sverige också om vi går vidare. Så de har gått till den gruppspel till februari. Ah. Det är ganska underligt som svensk. Det blir kuppen då direkt. Alltså Malmö, ett scenario, skulle aldrig ha, det blir inget jullov i år. Nej, men å andra sidan så kan de ha det, för de har så jävla bred trupp. Ja, jag lägger in vikt i det. Nej, okej. Okay. Hoppas inte Värnamo kvalificerar sig. Tack, rest in peace, Finnvedsvallen. Alltså. Då stöter jag stängt tak på Stockholmsmatchen ifall det är några av dem som går vidare. Ja. All right. Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen 18 år. Och om du upplever problem så finns stödlinjen.se. Nu ska vi ta oss till Västra Aros, där vi har en av våra favoriter med oss.
Vi ska prata om allt om gårdagens dramatiska CL-kvartsfinaler med världens bästa Vicky Blomé. God morgon, hur är läget? God morgon på er. Jo, men det är bra. Jag känner mig lite nyvaken, men det är, så är det när man jobbar sent. Så att, han lämnar barnen i alla fall innan jag kunde sätta mig här lugnt. Så att, ja. Lugn och ro och tänka tillbaka på en gårdagskväll som du tycker var dem. Hur spännande var det? I mean, jag är ändå lite besviken att det inte blev förlängning, men det var ju väldigt underhållande och att det svängde liksom fram och tillbaka flera gånger om kändes det som. Så att, det var en rolig kväll. Jag tycker att PSG egentligen inte imponerade, men med den hjälpen de får av Barcelona så till slut tar de sig vidare liksom välförtjänt, om man nu kan kalla det det. Men jag är inte så imponerad av PSG, det är inte. Däremot är jag väldigt imponerad av Dortmund. Det är Araujo som blir utvisad och det är slappt och dåligt försvarsspel. Ja. Det är det som gör det och det stör mig. Jag stör mig också på Lewandowski i samband med när PSG gör mål i andra skott utifrån där. Så han är närmast, han måste ta den liksom upp och försöka blocka. Han halvjoggar liksom, du vet så här, ja, korpen joggar upp in i någon form av press. Ja. Så det är så onödigt de grejerna när de är övrigt. Liksom när de väl ställer om och går med en man mindre så är de ju bra. Men det är de här små detaljerna. Straffar också kanske. Vad sa du? Straffar också kanske det på samma konto. Ja. Joao Cancelo var ju PSG:s viktigaste spelare igår. Ja, verkligen. Nej, men alltså det var ju mycket ursäkter från Barca igår. Det är klart att ett rött kort, alltså 10 mot 11, det gör någonting. Det är viss skillnad, men skillnaden ska ju inte vara 3 mål på 30 minuter. Mm. Och när Xavi tappar huvudet och får utvisningen, det är ju förlängningsläge. Så att, visst, de har lite otur igår, men de skapar sig maximal olycka från den oturen själva. Ja, de gör faktiskt det. Vad tänker du kring liksom hur Barcelona uppträdde efter utvisningen? Nej, men de är ju inte så bekväma i att liksom bara försvara sig och stå lågt. Det har de ju aldrig varit. Och det blir ganska tydligt att de liksom inte... De inte, som du säger, på målet, skottet utifrån. Det är ju dåligt att man inte, när Lamine Yamal går ut, att någon annan tar hans roll på hörnan. Utan de glömmer ju bara bort den där ytan. Där är ju någon smart analytiker eller tränare i PSG som snappar upp det. Och ingen i Barcelona som ser till att liksom lösa den grejen. Så det är många liksom detaljer och... Det vill inte, jag tycker till exempel Kondé gör en bra match, så att det finns ju bra insatser i Barcas liksom försvar, men det hjälper ju inte när man kastar bort det på det sättet som, jag är nästan mer frustrerad på Cancelo än på Araujo, för Cancelos liksom, det är fortfarande ett läge där man har chansen att gå vidare och kasta bort det på ett sätt som är, alltså att ta den risken när en spelare är på väg ut i straffområdet som är felvänd, det finns liksom inga ursäkter för det. Araujo kan jag ju förstå att hans instinkt är att stoppa en farlig målchans, men Cancelo, nej, det är så dåligt. Han är jag mest frustrerad på. Jag blir så Cancelo tappar markeringen på första målet. Han ska ju ha Dembélé i det läget. Och jag förstår fortfarande inte som ytterback att man inte har koll på vad som händer utanför sig. Vi har ju sett det några gånger nu. Där de liksom bara tittar boll och inte kollar vad som är bakom. Det är väldigt svagt. Och sen så såklart straffen. Men Dembélé, det här med att man inte ska fira eller liksom sträcka ut mot liksom när man kommer tillbaka till sin gamla hemmapublik, det har han helt duckat. Och det finns någonting i det som jag ändå respekterar. För nu är han ju i PSG. Men han var ju inte poppis på läktaren. Nej, men det var han inte. Men jag kan också ibland tycka att det blir liksom larvigt att inte fira när det faktiskt inte, när man inte liksom känner någonting för den klubben och liksom inte, ja, alltså det finns ju ingen kärlek kvar mellan Barcelona och Dembélé, så varför ska han visa någon slags respekt tillbaka? Jag tycker det ibland blir larvigt när man inte firar också, så att så här, jag köper det, det är ett avslut som inte blev snyggt, han gör viktiga mål, jag fattar hans sida i det. Sen förstår jag också Barcelona supportrarna att de är besvikna över hans period i Barcelona, det är liksom, det är väl alla, men nej, han har ju inga känslor kvar och det är rimligt liksom. De brände ju hans tröja inför matchen, supportrarna. Och vad jag har läst mig till, och nu har jag bara en källa på det, men Barcelona-supportrar skulle också attackera PSGs spelarbuss. Just det. Men tog fel buss.
Det är så mycket klipp på det på sociala medier. Ja, så det blev Barcelonas buss de dök på istället. Så att det får vi säga att det var ju totalt sett ett haveri igår för Barcelona. Är det som ändå har pratats lite grann om kring Barcelona är ju Xavi som har gått ut och sagt att ja, men jag ska sluta och så vidare. När man börjar summera då hans säsong nu med unga spelare som flyttas upp. Nu har jag svårt att uttala en unga mittbacken 17 år som gjorde så bra. Cubarsí. Tack. Och du har Jamal, du har andra som är på väg upp. Att han börjar ju verkligen få ordning på det här. Och har en bra resa i Champions League. Nu väl en utvisning som jag inte sätter stopp för som jag ser det. Från att de ska kunna gå vidare. Finns det någon chans att han ändrar sig? Är det ju tydligt att ledningen med Deco och gänget där hoppas på det. Samtidigt så är inte jag övertygad om att Xavi är rätt tränare för Barcelona. Alltså jag tycker inte han har visat den höjden att vara den person som ska ta dem tillbaka till liksom att vara en Champions League-titelkandidat. För det är de fortfarande inte. Sen har det varit en imponerande form de har haft sen han sa att han skulle lämna. Men jag är liksom inte övertygad. Det har varit en förbättring i offensiven. Det har varit en förbättring i defensiven. Men jag ser inte honom som en topptränare än. Och därmed så att kämpa för att ha kvar någon som inte vill och som faktiskt inte har bevisat sig så mycket. Det blir också konstigt. Men hade de tagit sig vidare här, och då finns det väl saker att peka på. Men jag tror att det här varit ett ganska klart och tydligt slut för Xavi. Och Xavi har ju också haft, han vill ju ha nya spelare. Alltså han har ju haft krav om han skulle vilja stanna, rapporteras det. Och det finns ju inte pengar riktigt för det. Så att det är ett problem för Barca. Man kan ju tycka att steg framåt att de har gått till kvartsfinal efter att ha åkt ut i gruppen två säsonger i rad. Men de måste ju vara här om de ska liksom klara av sitt levande och sitt sätt att spendera som de har gjort. Och sålt av framtida rättigheter. Alltså, det finns inget tålamod att stanna här och vara nöjd med kvartsfinal. Utan det här var inte en bonus, även om det var ett steg fram. Så kan man väl säga. Mm. Hör du, ska vi lämna den matchen så går jag över till Dortmund-Atletico Madrid 5-4. Där Atletico hade chansen att stänga det här mötet i första matchen. Och nu är Dortmund vidare. Vad är dina reflektioner? Nej, alltså den stora reflektionen är att alla underskattar Dortmund. Att man liksom tänker att ja, men de har lite spets i omställningsspelet. Men man räknar ganska lätt bort dem på något sätt. Och det ska man inte göra, det blir väldigt tydligt nu. Atletico Madrid är ju inte lika bra defensivt. Och det blir ju tydligt. Alltså de är 4 mål Dortmund. Det är klart att de har stor chans att gå vidare om de gör det. Så att jag är imponerad av Dortmund och liksom deras offensiv, deras identitet som är tydlig och att liksom de tappar Bellingham inför säsongen och ändå fortsätter de prestera på liksom den här nivån. Och Atletico Madrid, jag är ändå besviken att de inte kan liksom stänga till det bättre. Offensiven har varit deras styrka, men det ska ändå inte släppa in 4 mål. Det ska inte ett Simeone-lag göra. Dina tankar, Megan? Griezmann tänker jag mycket på. Jag spelade faktiskt Dortmund när skadan dök upp. Jag såg att liksom, han betyder ett mycket framåt. De har inte så mycket val och alternativ. Det märkte man igår också, att det blir väldigt statiskt. Så att, jag tycker Dortmund också, den här Group of Death, de skötte det utmärkt. Så att man fortfarande blir chockad i ett mysterium. Men jättekul att se. Jag tror det blir jättekul semifinal. Och än en gång underskattning. Det finns lite slagsida för Dortmund, tycker jag också. Och vilken revansch för Jadon Sancho. Verkligen. Alltså från den positionen han var i United till. Jag vet inte om man kan vara i en större frysbox. Och nu liksom Champions League semifinal på det. Och liksom, ja. Viktig spelare i det laget. Alltså otrolig revanschsäsong. Hur starka är de då, Dortmund, om du ska sätta det i kontexten de andra kvarvarande lagen och de som vi eventuellt då får med oss till semifinal? Nej, men kollar man resurser och truppvärde så är de ju i en annan, i ganska många steg längre ner. Alltså det är ju lag med helt andra pengar som de ska tävla mot. Så det är klart att de är en underdog även här. Och de vill vara en underdog också, det är deras identitet. Så att, det behöver inte betyda att de förlorar, men ja, det är inte en jämn match med tanke på förutsättningarna. Det är liksom PSG där pengar inte är ett problem överhuvudtaget.
PSG:s problem är ju vad de här spenderade pengarna faktiskt ger för utslag i Champions League. För Dortmund är det ju tvärtom, att man gång på gång lyckas liksom, ta sig till Champions League och ofta gå vidare. Så att, nej, går de till final så är det ju en enorm prestation som ingen hade förväntat sig. Jag glömde nämna Marquinhos i PSG. Han är väl den enda som man ändå har, man känner någonting för ordentligt. Ja, men, hur många år har han inte spelat? Hur många matcher har han inte gjort det i där? Och när det ändå står och väger matchen så gör ju han en enorm brytning på, jag tror Lewandowski tar ett skott, bedrövligt målvaktsingripande utav Donnarumma som får ut bollen rakt ut mot straffpunkten. Och sen är han där och liksom räddar dem. Han är ju, ja, det pratas lite för lite om honom kan jag tycka. Ja, nej, verkligen, på tal om underskattad. Han är ju en sån som sällan nämns i diskussioner om de liksom bästa mittbackarna i världen och sådär. Men han har ju över tid varit riktigt bra. Och igår var han ju, ja, imponerar på alla sätt. Så att så här, han glöms ofta bort i PSG. Alltså, tidigare säsonger man pratar om den där trion längst fram, man pratar med Mbappé, de här unga som kommer fram. Men han har ju faktiskt varit en konstant i det där laget. Mm. Du, vi har ju matcher ikväll också. Det får vi ändå säga ganska spännande ganska utgångsläge. City Real 3-3, Bayern München Arsenal 2-2. Vad har du för tankar inför kvällens matcher? Jag vet inte vad man ska tro om de här returerna. Alltså, vi vet ju returen förra året var mellan Real och City, där City totalt liksom körde över dem. Och alltså, det ska inte kunna hända igen. Carlo Ancelotti ska inte kunna låta det hända igen. Men det är så öppet i båda. Jag tror på Arsenal. Där känner jag att som det har sett ut över hela säsongen så litar jag mer på Arsenal än på Bayern München. Men i den andra matchen, jag tycker det är helt omöjligt att ens försöka tippa. Utan den här matchen är det bara liksom sitta och hänga med i vad som händer. Så får vi se liksom vilken spetsspelare som kliver fram eller vilken tränare som lyckas liksom förändra matchen dit den vill. Men det blir mest att njuta av den känslan. Vad tänker ni? Jag tror på Bayern München och på City. Men hoppas verkligen Barsen. Det var jättekul. Men jag tycker Bayern fick jättemycket självförtroende där förra veckan. Man kände att de växte också. Jag tror det är jättebra för dem, den här vinsten. Och det blir jättesvårt, tror jag, för Arsenal. Elsa? Ja, men jag tycker också det känns ganska öppet ändå. Jättesvårt att avgöra liksom, City eller Real. Men framförallt så tycker jag att Bayern München har blandat och gett så mycket. Det känns som att man många gånger har tänkt att ja, men nu kommer de. Nu är de på gång. Men så har man blivit lite besviken av vad de faktiskt presterat den här säsongen. Så vi får väl se helt enkelt. Det ska bli väldigt kul match här att kika på. Vilken match ska man välja utav de två? Det känns som att... Dubbelskärmar. Ja, det är dubbel igen. Det blir det. Ja. Fast man vill ju, det här är en som man bara vill... Det är någon man vill kolla på ordentligt. Vad sa du, Vicky? Nej, men det är ju samma sak när man sitter och jobbar. Det är ju verkligen, man måste ju liksom ha koll på båda. Det när det är så två pass bra matcher så ja, man önskar att man hade fyra ögon liksom ikväll. Men man får försöka ha split vision och utnyttja den så gott det går. Liksom. Vilket kör ni som huvudmatch? Jag vet inte. Jo, men Real City är huvudmatch. Ja. Men ja, det blir nog ganska jämnt fokus ikväll skulle jag gissa på. Egentligen vill man ju alltså, bara min kärlek till Bellingham så vill man ju kolla på Real. Ja. Jag kollar ju på alla hans matcher typ. Men sen finns det ju någonting Tyskland mot England. Liksom hypen i England nu när de ska lämna ön och åka ner till München och in på den här Allianz trycket som är där inne. Så att det kanske det blir det. Ljud på Bayern München matchen tror jag. Ja. Ja, exakt. Och kampen om femteplatsen mellan Tyskland och England blir också liksom en extra krydda här. Inte för att det behövs någon extra krydda i en sån här match. Men det är klart att den delen påverkar också. Men det är mest lag som sitter och tittar på som bryr sig om det. De som själva spelar, där har de ju sina Champions League-platser klara till nästa säsong. Och jag är ju anglofil, men just i detta fall så hoppas jag att Tyskland tar femteplatsen. Ja. Därför att det är i så fall att ni ska ut i Champions League. Exakt. Och det får inte hända. Nej, så jag är diehard Arsenal-supporter ikväll. Men det är intressant att se. Mycket jag hänger på, alltså, hur reagerar man på den här villaförlusten? För det kan ju också vara så att säga... Alltså det blir ett slag i magen också. Alltså, du har fokuserat så mycket på ligan, du känner att den börjar glida ur händerna nu. Kan man så här snabbt bara ställa om till att säga, men nu är det Champions League som gäller för oss.
kan man det? Efter att också i förra veckan ha liksom fått lite det slaget i magen i första mötet. Mm. Det blir intressant att se hur de kan ställa om rent mentalt nu. Ja. Det är oerhört spännande ikväll. Och matcherna går igång 9:00, va? Om inte jag är helt fel. Jajamän. En okristen tid. 20:45 ska det vara. Ja. All right. Tusen tack, Vicky. Tack själva. Vi ses och hörs. Det gör vi. Det gör hej, vi. Hej, hej. Hej, hej. Ha det bra. Och så här är det. Alldeles strax så ska vi få in en riktig... riktig rockklassiker får man ändå säga. Ja. Alltså det här, det kommer... Vi kommer ju behöva safea inredningen. Ni vet hur så här rock'n'roll-människor är. Ja, onsdagar känns som rockmorgon. Ja, för att om man så här ställer fel fråga eller upprör honom så kan han ju börja trasha. Ja. Så att vi är spända av förväntan och se om vi har en studio kvar när vi är klara med programmet. Visst, du är lite rocker, eller hur? Nej, det är inte. Men däremot så har jag ju varit med i rockklassiker några gånger. Ja, ja. Och ska vara med igen på lördag faktiskt. Ja, det är din grej. Ja. Vad var det som var... Det var kul med sådana svar tycker jag. Nej, jag är inte rocker. Hur tänkte du nu? Liksom, du liksom la på någonting. Det var det mest orockiga auran jag kunde komma med, eller hur? Ja, verkligen. Men det var fint. Det följde direkt iväg. Ja. Vi är strax tillbaka. Vad betyder det där? Vilket då? Hans arm. Är någon sorts form av taktik där kanske? Nu tog han ner armen. Let's see if they remember this one, man. Ja, nu är den uppe igen. Han kanske bara vinkar. Kom igen nu! Vad trevlig den här nya killen. Han kommer att bli en av världens absolut bästa mittbackar. Bara så att ni vet. Ja. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att ha panik. Panik på riktigt. Sen att man tappar den här någonstans. Då är det ju... Då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbacken. Ska alla göra det? Ja, nej men... allt man rör vid lite god. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätt och se här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga! Ja. Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Johnny's Barbecue Buddies. Såser och goda tillbehör till grillen. Nu byter vi ut benskydd och tigerbalsam mot nitar och gitarrer. Vi har fått besök av en svensk rockklassiker i dubbelmärkelse. Sångare och gitarrist i bandet Backyard Babies och programledare på radiokanalen Rockklassiker. Och så här, jag kan säga dumma saker emellanåt, men riv inte inredningen, för vi har program hela veckan. Välkommen hit, Nicke Borg. Tack. Är det fördomar jag har mot... Alltså, så här, när jag växte upp så var ju hårdrockarna väldigt hårda. Och då var det så här, nu har de kastat ut en tv från ett hotellrum och så där. Vi ser ju väldigt sällan det i fotbollsvärlden. Mm. Även fast man skulle kanske vilja se lite grann. Det är mer supportarna. Ja. Exakt, jag skulle säga. Ja, exakt. Men har du blivit snällare i rockar? Nej, men alltså man kan väl säga att det finns ju då och nu. Ja. Nu berättar jag om alla de här skrönorna i min nya podd. Då hände det. Ja, exakt. Ja, och det var värre än vad jag berättade, för det går inte att berätta. Varför inte det? Nej, men alltså jag vet inte. Vi är ju liksom... Vi växte upp i en småstad, hade en dröm om att spela rock and roll, men alltså musiken var nästan... sekundär. Det var livet vi ville åt. Så vi tog allt. Mm. Men precis som jag sa, det är ganska länge sedan det var stökigt. Liksom. Jag älskar ju namnet på podden också. Ja. Minnesluckan. Ja. men det är så här, det är jävligt kul att dels äntligen har gett sig in i poddvärlden. Jag har ju varit och nosat på det där under många, många år, men aldrig riktigt tyckt att det funnits något som jag kunde göra bra och så vidare. Så har den här idén liksom lite så här stöps fram det senaste året. Och det är dels otroligt roligt att folk uppskattar podden.
Men det blir ju som en, så här, ett långt så här, terapiarbete i realtid ungefär. Mm. Man kommer ihåg saker under tiden vi gör podden. Och sen så liksom gör man så här, slut med grejer och liksom, något så här, paketerar det där. Mm. Istället för billigare än att gå till en terapeut. Nej, men det är skitroligt. Och ja, som sagt, den heter Minnesluckan och det är verkligen ett perfekt namn på den här podden. Då bjuder du in gäster då också och sitter och pratar om de här... Nej, vi har, alltså primärt är det jag och min radiokollega Jan Innanfors, som ni känner också från fotbolls... han är ju stor fotbolls... Verkligen. Fotbollsfan, ja. Djurgårds supporter, va? Det kanske han är. Så det är jag, Janne. Och ibland har vi gäster, men det är primärt bara Jan och jag liksom. Och han, vi har en liten åldersskillnad på 10 år. Och... men han har liksom sin otroligt roliga liksom bakgrund och sitt liv liksom att dela med sig av. Så det blir liksom clashar, det är nostalgi och samtalspodd i grunden när vi tittar på ett år varje avsnitt. Men det spårar ju direkt ur liksom med min egna då såklart dysfunktionella rockstjärnehistorier. Och när du börjar komma ihåg saker. När jag börjar komma ihåg saker, exakt. Ja. Ja, men normalt sett så är du ju programledare på Rockklassiker. Yes. Och nu sitter du med i ett program om fotboll. Ja. Vad är din relation till fotboll? Men den är ju liksom noll på sätt och vis. Och det handlar väl egentligen bara om alltså ointresse. Uppväxt i en småstad som sagt. Nässjö spelade basket under en lång tid. Hade någon sorts riktigt naiv idé om att spela liksom college basket i USA. Jag skulle gå på ett basketgymnasium, Sanda tror jag det heter, i Huskvarna. Och sen skulle jag ge mig av till USA. Blev inte riktigt så. Men du kom dit som rockstjärna. Nej, men alltså grejen var, jag spelade basket då och jag var väldigt duktig liksom. Jag blev så här utvald av bästa spelare i Sverige, liksom ungdomskupper och grejer. Men jag hade ju börjat lyssna på hårdrock samtidigt då, va. Så när jag gick ut och rökte i timeouten och jag hade en egen Walkman då. Alltså, ja, ja, man visst, hade på den tiden, ja, ja. Va? För jag hatade musiken och spelade med Iron Maiden blandband. Jag gjorde och liksom värmde upp, va? Då tyckte min coach att jag tror Licke, du ska inte spela basket. Vet du vad en Walkman är, Elsa? Nej, jag får se ingen aning. Nej, det är sånt här vi pratar om i podden. Ja, exakt. Liksom. Alltså, freestyle. Mm. Exakt, men det vet hon inte heller. Nej. För freestyle är ett roligt, för det är ett låneord på någonting som inte finns. Som okay. Vi för svenska. Det är alltså små bandspelare. Mm. Som man hade liksom med sig? Ja, alltså som... Hade man med sig en massa skivor då? Nej, men alltså man kan ju, det är ju så föregångarna till iPod liksom. Ja. Så här, ja. Kassettband då liksom. Ja, exakt. Som man stoppar den här. Som man hade med sig kassettband. Ja, liksom. Ja, som du gick och lyssnade på musik istället för att lyssna på Spotify så hade du din Walkman. Mm. Det här jag har liksom med mina basket nedstoppat. Mm. Blir man ledsen när man tappar ett kassettband då? Nej, ja. Kassettbandet var inte så farligt. För det kunde man, ja, man det var jobbigt. Man blir in sig. Ja, det var förjävligt. Om man fick snurra tillbaka och lägga det rätt. Men om en freestyle, eller det, i Sverige kallar vi för freestyle, men det fanns ett engelskt ord för den och det var Walkman. För det var Sony Walkman som var liksom original. Så om en sån gick sönder så var det ju katastrof. Då var det liksom hela hans liv var ju... Nej. Ja, men på riktigt. De, var ju... de gjorde ju det när man tappade dem. De var ju någon sorts hårdplast. Mm. Ja. Så de gick ju små bitar. Men det var ju basket. Men som sagt, tillbaka till fotboll då. Så det blev aldrig något så här... Jag har aldrig spelat fotboll. Jag har aldrig varit intresserad av det. Närmsta kommer fotboll just nu är väl att jag sög i med den här David Beckham-dokumentären. Mm. Som jag tyckte var otroligt fascinerande. Men jag är liksom väldigt fascinerad av människor som drivs av en enorm passion och utvecklar en enorm talang inom vilket område det än är. Liksom. Och inom idrotten så finns det såklart jättemånga härliga exempel som man blir alldeles berörd av och liksom ganska chockad över också. Framförallt den här David Beckham-historien. Det är som du säger, det var en lätt hysteri runt honom. Exakt. Och kan du se några likheter mellan den uppmärksamheten han fick som fotbollsspelare och det ni har fått i egenskap av rockstjärnor? Nej, men alltså jag har väl haft en liksom turen ska jag väl säga å ena sidan och att Backyard Babies aldrig har blivit sån stor artist eller så stort band där pressen verkligen har känt att här ska vi liksom och sen är väl kanske den brittiska pressen då snäppet värre än någon annan press i hela världen, men jag brinner ju för just de här frågorna i och med att jag är en offentlig person och jobbar då framförallt nu primärt med radio.
alltså klimatet på sociala medier liksom. Och där jag tycker media har då såklart ett enormt ansvar hur man väljer att uppvigla, splittra, ja, och så vidare liksom. Och det är ju inom allt, inom idrotten, politiken och vad som helst liksom. Och där tycker jag då media gör ett katastrofalt jobb just nu, om man ska vara ärlig. Men om man tar bort själva mediedelen, just det att vara superstjärna. Nu kanske han har några fler följare, liksom som runt Beckham när han var. Men ni hade ju er crowd. Mm. Hur är det att vara så uppburen? Vad gör det med en, nej, men med en alltså, människa? Jag tror att det är ju ingen människa som mår bra av det egentligen. Liksom. Det blir ju en väldigt onaturlig vardag och tillvaro. Medan jag då tycker att David Beckham och hela hans, liksom, hur han lyckades navigera och fokusera i när det var till och med som värst. Och var han är idag, om han har tagit sitt varumärke. Så det är en riktig, alltså, otroligt imponerande historia. Mm. Älskar den här mannen och hela hans familj alltså. Men det är ju, tror jag, väldigt få som klarar av det på det sättet. Mm. Alltså det är ju helt onormalt liksom att vara så förföljd. Och hatad och älskad av sitt egna land och så vidare liksom, på det sättet. Liksom. Så att, och fans, just det, jag ska inte säga kanske inom just fotbollen. Men alltså den här känslan av att fans liksom vänder på en femöring liksom, så fort du gör något fel. Att hela tiden ha den liksom kniven mot strupen, det känns ju också så här otroligt osunt liksom. Jag bodde ju i England där efter VM 98, ja. Och den här olyckliga utvisningen. Ja, just det. När det liksom på riktigt hängde då dockor, ja. Där de har hängt Beckham och det hatet som var runt honom. Där är jag så sjukt imponerad hur han orkar liksom dels liksom bara foka på det han ska göra med hjälp av då Sir Alex Ferguson som skyddar honom bra. Men också hur han vände på alltihopa. Men tricket, och det här är ju ett extremt fall just med David Beckham. Men tricket generellt tror jag är att man vägrar låta det krypa under skinnet. Att man inte går och gömmer sig. Alltså det kan vara både positivt och negativt. Om du får, att du blir jättekänd över en natt. Att du inte liksom såhär, oh shit vad känd, kepsen på, solbryd på. Jag måste skicka någon och handla mjölk åt mig. Jag kan inte gå ut själv i affär. Då börjar du gå, tror jag, en riktigt farlig väg. Istället för bara, okej, fuck, jag blev liksom, nu vet alla vem jag är, men jag måste ändå gå och handla mjölk idag. Du vet, och så får man ta det, vare sig det är positivt eller negativt. Och Cam, som han knallade runt där på gatan och folk spottade på honom ungefär, men han bara, ja, fuck, de gillar inte att jag blev utvisad och fuckade upp det här, men jag måste fortsätta lira fotboll. Hade han liksom gömt sig i flera år, säger vi, och kanske så här, då vet jag aldrig om vi hade sett David Beckham idag. Liksom. Mm. Hur menar du att liksom, media blivit liksom, vad ska jag säga, sämre nu i bevakningen? För jag tänker, som utomstående känns det mer som att media kanske tagit ett steg tillbaka och det är sociala medier som är ersatt liksom det som ja, media var då alltså, på 90-talet. Nu ska man ju vara försiktig så här, man inte trampar på tunn is liksom. Men alltså jag tycker media har sånt ansvar att, jag menar, minsta lilla grej man skriver som är vinklad och få folk att gå igång och börja den här liksom så här vi och dem. Mm. Att det gäller ju nu med sociala medier kanske. Ja, precis. Alltså det gäller ju allting liksom. Jag kan känna, alltså det blir så otroligt far out, men man sitter i Stockholmstrafiken. Har det liksom blivit en så här vi och dem, och då snackar jag elbil versus bensinbil. Mm. Det hela samhället, överallt, så har vi och dem. Och det är liksom inom idrotten då, så kan du ju förhoppningsvis stanna vid ett härligt supportergnabb liksom. Vi gillar dem, vi gillar dem. Tyvärr spårar det också ur då och då. Men jag menar, och där tycker jag media är liksom ansvar att liksom vara neutral. Jag tycker inte man är det liksom riktigt längre. Mm. Det gör, och då gasar folk igång på sociala medier liksom och så vidare. Va? Det blir det. Men jag gillar någonstans det du säger om att, så här, att det kanske är viktigt att bara liksom någonstans finna sig. Alltså ifall man blir en offentlig person på det sättet och ändå gå och handla sin mjölk och liksom bara, ja, men inte gömma sig på något sätt. När du nämner det så tänker jag också på Svenny som när han fick jag tror det från landslaget. Mm. Och direkt satt sig på den finaste restaurangen. Kunde hitta och beställa in champagne. Och sa till alla att nu ska vi fira livet. Nu kommer nästa grej i mitt liv. Och då kanske många liksom. Ja, men där står pressen. Han har liksom precis fått gå. Det är mycket liksom. Han kommer diskuteras. Men att han bara liksom. Nej, men jag ska fortsätta göra min grej. Vi ska hylla honom i lördagens match. Och det är också någonting som. Ja, men jag tror det kommer bli väldigt, väldigt fint. Men just den inställningen tycker jag är så härlig på något sätt. Jo, men jag tror att det är avgörande liksom. Framförallt tidigt när du råkar bli då känd
ännu mer kanske över en natt liksom, där unga artister då eller idrottsprofiler kanske inte riktigt har fått lära sig liksom hur man hanterar kändisskap. Då är det viktigt att ta rätt vägar tidigt liksom. Då tror jag du kan hantera det mesta, både press, fans och positiv och negativ feedback liksom. Mm. Du, innan vi rullar vidare, min kära vän, skulle du kunna prata lite närmare med micken? Ja, ja, sorry. Givet ditt jobb så trodde inte jag skulle behöva säga till dig. Du, så här, vi har ju en grej tillsammans, vi och du. Ja, ja, ja. Jävligt spännande. Så här, du är ju inte bara rockstjärna och syns i rockklassiker, utan du är även tävlingsambassadör. Ja, precis. Och en lycklig vinnare kommer belönas med ett fantastiskt pris i vår lilla tävling. Berätta gärna om det. Ja, nej men alltså Rockklassiker har ju det har gått ett samarbete med Jonnys, som vi alla känner till. Alla har väl sin favorit senap. Nu är det ju Jonnys Barbecue Buddies heter det. Grillfest ska vi ha ganska snart faktiskt. Wow. Och inte bara en vinnare, flera vinnare faktiskt. Så Jonnys står för kalaset. Jag tar med mig gitarren och kommer hem och lirar. Så det är hemma hos gigs, alltså grillfest. Vad tror du? Man vinner på Rockklassiker om man är med och tävlar. Och jag har ju en tanke då att jag gärna vill vinna. Och att Nicky då står på Wettergrens balkong. Och så står jag på min balkong som är precis bredvid och har själva grillningen där. Och vi är bjudna då också. Ja, ni är bjudna. Ja. Thomas Berntsen. Ja, men han ser inte riktigt. Det känns som att det skulle kunna komma ett grönsaksbett då. Ja, du vill ha grönsaksbett. Nej, men Thomas Berntsen tycker jag att han är lite... Ja, du tänker så, ja. Fast han är ändå norsk, det kommer säkert en jävla laxajävel som ska upp där. Men så det är ju svinmäktigt att ha liksom musik fullt ut. Och liksom man står högt upp och grillen är igång. Så här är det, och det som är... Jag har ju redan valt en sås som jag gillar. Det är ju jalapeno-grejen. Jag tror att den kommer bli... Ja, jag har provat den också. Bli den kan man ha till lite allting. Eller hur? För att de andra, jag ska inte säga att de reduceras ner till någonting. De är ju jättebra också. Men den här känns ju... Jag tror den blir som, en toppsäljare och succé. Alltså. Ja, där är vi överens. Bra. Och så här, dessutom, förutom det, du känn på den. Det här kommer du ha hemma i... Visst är de sköna? Ja, de är det. De känns skitnice. Wow. Man vill ju liksom så här känna sig lite proffsigt. Ja, man har bara dra ner. Sådär, ja. Nej, men så här, dessutom, förutom då att, som är, jag tycker det är jävligt... Jag tänkte på det igår efter vi liksom lanserade. Det är ju så jävla mäktigt att en Backyard Babies, svinstora, svinbra, Nicky Borg, dyker upp hemma och lirar. Ingen jävla akustisk gitarr, utan det ska vara elat. Ja, det är ju en akustisk gitarr. Det blir ett jävla drag. Det blir det ändå. Ja, men det kan bli, för jag skulle i så fall vilja skrämma slag på. Jag har någon trappa längre ner som jag skulle vilja. Men vi har högtalare. Ja, det är bra, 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 bra. Men det är ju svinmäktigt. Men sen så även, för jag har en kompis som heter Håkan Eng. Okay. Och han även släkting då till Peppe Eng. Hans liksom, ja men julafton för honom varje år, det är Sweden Rock. Ja, just det. Och för de som är inne i den Sweden Rock-världen, apropå liksom Beckhams eller vad man nu kan prata om för stora stjärnor, så är det ju deras stjärnor som kommer dit varje år. Och det är liksom, det är ju en fotbollskupp deluxe, inklusive lite fylla. Och det är ju hur stort som helst. Alltså det är ju sån jättegrej för de som är liksom inne i det. Det är ju... Ja, Sweden Rock har ju blivit liksom väldigt många år nu sen. Alltså en grej som man bara har i sin kalender om man älskar den typen av grejer. Det spelar egentligen ingen roll. Man köper biljetter innan ens banden är annonserade knappt, för att det är dit man ska. I början på juni. Och de skiter, många skiter i, för det är ju också en social grej. Ja, alltså, och det är ju då väldigt mycket nu, ska jag säga, liksom cred till Sweden Rock som har liksom navigerat i det här med att ha festival med så mycket besökare och ändå få liksom att även de som har VIP-biljetter, vanliga biljetter, artister och alla däremellan, att det känns liksom ordning och reda. Det är ju liksom extremt lite brott
Alltså, polisen har inget att göra typ liksom. Nej. Det är bara så här härliga musikfans liksom. Och det finns, de har liksom lagt krut på restauranger och grejer. Så att man kan, de som vill ha lite fin lir kan också få den delen. Och sen så går man och tittar på sina favoritartister. Jag har hört att det finns en väldigt känd kalkonklubba som man kan handla på. Ja, det kanske du gör. Ja, jag fick höra det förra veckan. Ja, nu du är ju rocker, du har ju koll. Ja, nu kommer ju Johnnys vara där i allra högsta grad liksom. Och leverera bra mat liksom. Ja. Sen är det alltid bra väder på Sweden Rock också. Mm. Ja. Och om man då tänker så här, ja, men är det här någonting för mig? Så är det ju inte långt så att man kan gå och besöka Strandvallen och kolla på Mjällby. Mm. Och det vill man verkligen göra, se till deras säsongstart. Om man vill. Men varje år arrangeras en match mellan Maiden-fans och Iron Maiden. På Strandvallen. Är de där varje år, Iron Maiden? Eller? Det är jag så tänker mig. Men Maiden är ju, de är riktiga fotbollsdårar. Framförallt basisten. För förra året var det i alla fall, ja. Tror jag, att de spelade. Jo, de var ju där förra året, ja, precis. Ja. Och då var det ju att de, alltså, jag vill inte vara taskig, men det de är ju till 20... West Ham heter de, ja, exakt. Eller heter, ja. West Ham, de finns. Ja, alla, okay. Ja. Men de är ju inte purunga längre. Nej. Iron Maiden. Nej. Men de ska ut och lira sin fotbollsmatch. Ja, ja. Men visst har de väl också en grej att när de besöker en stad och sådär, att de försöker få till en match. Ja, men det var så förr i alla fall, vet du. Men det kanske fortfarande är så. För att som, jag är ju jätte Maiden-fan och växte upp med Iron Maiden. Det var ju typ mitt första band jag blev stor fan. Och därför visste jag så, ja, fotboll också. Det ska man gilla. Det gillar Iron Maiden, okej. Okay. Men stannar det där. Jag vet att de mötte lite gamla legendarer i IFK Göteborg för 2 år sedan när de var i GBG, så att ja. Jag tror att de gör det fortfarande. Jo, men det är deras crew och några i bandet spelar nog, så gör de lite så här kul matcher liksom. Så. Det är ju väldigt skoj. Ja. Jävligt klur om man bara rockar, eller kör rockerstilen på plan och klipper en utav dem. Alltså verkligen så här. Ja, det är dumt om han bryter handen där basisten under en fotbollsmatch innan gig. Ja, då blir det ja, det var fjäll. Nästa gång du kommer till Stockholm kanske de möter oss. Det hade varit roligt. Mm. Ja, alltså sångaren Bruce Dickinson är ju på Sweden Rock i år då, men... Men inte med resten utav... Nej, inte med resten, så det är frågan om det blir någon fotboll. Ja, han kanske drar ihop något eget. Så här är det, för de som vill vara med i och tävla, så är det så här, det är en QR-kod för er som kollar på YouTube. Det är bara att scanna den så kommer magiskt nog via de där grejerna upp all information som man behöver för att vara med i tävlingen. För er som inte har möjlighet att scanna koden, lyssna på rockklassiker klockan 11 och klockan 3, klockan 15 alltså. Mm. Så spelas ett ljudkollage med 3 röster från artister som kommer uppträda på Sweden Rock. Ring 020 410 410, 020 410 410 och avslöja vilka de är för att få din chans att delta i veckans fredagsfinal där segraren kommer hem. Den ultimata uppladdningen. Precis. Och tävlingsperioden vardagar mellan den 15 april och 3 maj. Jag kanske ska tillägga då att vinner man då finalen så vinner man ju också då VIP-pass till Sweden Rock alltså. Och man får bo på artisthotellet och så vidare. Oj, vad roligt. Och se alla gamla rockrävar strutta runt där bakfulla i frukosten. Så att det här är alltså en tävling som Rockklassiker och Johnnys arrangerar. Inte Fotbollsmorgon och Johnnys. Mm. Så att det är där vi har. Men, det, men vi, som jag lärde mig när jag pluggade reklam, vi piggybackar lite grann. Right, så vi hakar right, på det här. Okay. Ja, lite fint. Mm. Men den här, den är kanske sista gången ni ser. För den är på väg hem. Jävligt sugen. Jag packar den här burger dressing. Då. Ja, den känns mer jag. Jag har inte sett. Min favoritfärg dock på den också. Ja, den kanske exakt. Jag snor också. Jag snor med den här, hot and sweet. Ja, precis som du. Tack David. Ja, vad säger den här om dig då David? Ingenting. Nej, ja, att jag är stark. Ja. Att jag är medium stark. Det är väl det. Ja. Jag ska flika in chipsen som kommer med hela den här liksom, lanseringen. De är också riktigt bra alltså. Varför smaker? Ja, det är också någon jalapeno den ena och den andra. Jag kommer inte ihåg vad den andra var riktigt. Men det är så här liksom, lite premium chips alltså. Ja, jag fattar. Grejen är att det är lite, jag håller på och lär mig käka starkt. Myggan har ju, tyvärr, som tur är, gått nu. Därför att han garvar ju åt att jag börjar svettas ymnigt så att jag käkar starkt. Och då har jag lärt mig att man kan träna upp att äta stark mat. Så att det är det jag håller på. Så jag lägger i lite extra chili lite grann då och då. Bara för att...
Så då tänkte jag, det här blir... Mm. Vart är du nu på skalan? Alltså, vart började du? Kunde du äta liksom? Det finns ju en sån här liten... Ja, så mätare, exakt, mätaren där. Det här är mitten. Mm, ja, den är det där du är nu? Nej, lite nedanför. Lite nedanför, ja. Men den är inte så stark den där, tyckte jag. Det är inte det? Nej, jag är ju lite så här, jag är nog lite medium så här, så att jag tycker den är okej. Okay. Den här, det här är mild. Ja, det är... skulle kunna vara för starkt för mig. Ja, men det är samma för mig. Jag tycker ketchup är för starkt. Ja, det... jag ska börja med den här burger dressing. Ja, men du, berätta lite grann också om musikkarriären. Hur ongoing är den nu? Nej, men den är ongoing på det sättet att jag gör ju... Alltså, det här kanske då som du säger, Nicky Borg kommer hem och lirar med Johnny. Så, alltså, jag har ju gjort det här egentligen. Jag steppade upp med hemma hos giggen när pandemin kom. Backyard Babies kom hem ifrån en extremt framgångsrik Europaturné. Början på 2020. Men det var liksom ganska mycket friktion, du vet, i turnébussen och du vet så här. Ja. Ni fattar. Ja, ni har tuggat. Vad ska vi göra nu? Var ju typ så här, ska vi liksom fortsätta turnera sommaren? Ska vi liksom ta en liten paus? Ska vi skriva nya låtar? Alla hade olika åsikter om vad vi ska göra. Så kom pandemin. Alla bara, yes, see ya. Ja. Alltså, lite skämt åsido. Ja. Det blev som att för våran del så var det, ja, då blir det en paus med andra ord. Och den pausen har bestått. På gott och ont. Och då började jag liksom såhär, vad fan, jag vill ju liksom fortsätta lira. Jag hade såhär massa grejer på gång, jag skulle göra tv-shower och grejer. Ja, får publiken inte komma och gå på konsert, då kommer jag hem till er. Så drog jag igång något som heter Nicky Borgs Backyard Sessions. Det är helt enkelt, gör precis som vi gör nu med Johnny, så åker hem till folk och lirar i deras trädgårdar. Du vet, jag har varit i varenda håla från norr till söder. Och jag fortsätter den här sommaren också. Det bara pågår. Fan, okay. Det finns liksom någon sorts efterfrågan så här, att ha fester. Så här. Och, ja, det är enkelt roddat. Liksom. Jag kommer dit och så kör vi. Pooldäck, garageuppfarter. Ja, den sjukaste gigget, ska jag berätta. Ja, förra sommaren tror jag det var. Då lirade jag på en bastuflotte ute på Vänern. Med så här dieselaggregat. Oj. Och så badade folk runt omkring och bastade och kollade på mina stora där uppe och lirade. Helt normalt. Sådana gigs. Mm. Så det är det jag gör rent alltså, musikaliskt. Så. Skriver nästan ingenting just nu. Varje år det är mellon så är jag lite grann så här, bara, fan, ska man skriva en låt till Melodifestivalen? Och sen så, nej, så orkar jag inte. Men det här med att ni har pausen bara, det kommer jag till. Det här med mötena med fansen och komma hem till dem. Det måste vara speciellt också för, inte bara för dem utan för dig att få... Alltså det är skitroligt ska jag säga. Jag säger inte det här bara för att det är det jag gör nu. Utan jag menar det verkligen. Det är bland det roligaste gig som jag har gjort. För att mitt artisteri blir liksom lite annorlunda. Jag använder mig av en helt annan grej. Det blir liksom någon sorts konstig synergi mellan podd, radio, stand-up comedy, live-gig. Va? Du har liksom en galen panna som har liksom tyckt att det är värt att boka Nicky Borg till trädgården på sin födelsedagsfest, whatever. Så har de bjudit in då familj, släkt, hela kvarteret sitter där. Men det är bara den här personen som egentligen har koll på mig. Okej, då kan man inte bara stå där och köra någon jävla rockpost. Då måste man så här underhålla farmor i soffan där också. Mm. Och barnen som hoppar en jävla studsmatta. Och det gör ju att jag utmanar mig själv. Och det blir skitroligt. De här giggen brukar bli så jävla bra. När det är klart efter en halvtimme, 40 minuter så är alla så här superglada. Och nu spelar du snart på Davids balkong. Precis! Nej, så, på Vättergren. Det är Vättergrens balkong. Jag kommer vinna. Och så får de här mötena också komma till Vänern. Lite bra att komma hem. Alltså för rocken att komma hem. Rockens vagga. Vilket band är man kallar för Sveriges första rockband? Sven-Ingvars. Jajamän. Oj. Ja. Så jag är den stora rocken här inne. Ja, han är Sven-Ingvars. Ja, ja. Men jag tänkte med Backyard Babies. Den här pausen som bara pågår. Ja. Är den liksom, har ni sagt att vi kommer att köra igen eller har ni någon kontakt eller vad? Bara jag ler nu så här, man ser ju. Nej, men alltså vi har inte så mycket kontakt tyvärr. Och just nu idag, om du frågar mig, så tror jag att det är ganska långt till replokalen. Men saker och ting kan ju ändras ganska snabbt, beroende på. Det finns massa fysiska problem att ta sig över och sen så ska man liksom hitta... Och ska jag vara riktigt så här negativ och lite så här bitter gubbe, så tycker jag att musikbranschen idag är nog för att vi har slutat röja då
slå sönder hotellrum. Men just hur man lanserar musik idag, det är liksom inte alls så inspirerande. Att lägga ner en enorm massa tid på skriva låtarna, spela in dem med producenter, vara i studion, du vet, hålla på. Och sen, vet, omslag, foto, särskilt videos, och så konsumeras det som så här. Mm. I någon, på någon streamingplattform. Där du får 3 sekunders... Vad har du för click rate på din nya låt? Vad är det för ord ens, liksom? Mm. För mig är det liksom nästan så här spiken i kistan på den typen av artisteri. De stora, gamla liksom rockprofiler eller i vilken genre som helst som fortfarande kan göra business av att åka runt på arenakonserter, fine. Jag tycker själv att det är jätteroligt, för jag är ett musikfan själv. Jag älskar att gå på konsert själv, så jag är supertacksam för det. Men min egna del i den branschen har blivit ganska så tilltacklad av hur det ser ut idag, hur man lanserar, hur det ser ut inom musikindustrin. Vad fan mer värdigt när det fanns freestyle, för då köpte man en skiva och sen satte man in den och sen så tryckte man på rec på ett band, ja. Spelade in och sen ner, alltså det blev ju en... Precis. Jag missat men någonting. Ja, men alltså det blev ju heligt när man gick och köpte. Alltså jag tycker det är kul. Alltså jag är ju en konsument. Jag är ganska, en ny låt man kan kolla runt sådär. Men det var ju heligt på ett annat sätt när man gick och köpte en LP-skiva. Tog fram den, lägger upp den, sitter och kollar låttexterna. Alltså allting är ju verkligen så här fysiskt och nästan som en ritual. Liksom, och ja, men, ja, precis, men vi pratar ju jättemycket om det här i podden såklart. Då, liksom, för det är ju nostalgi och den heter Minnesluckan och så vidare. Va? Men jag menar, jag verkligen tycker så. Jag tycker inte man behöver låta som så här gammal och bitter när man liksom romantiserar den grejen. För att det var att vänta på grejer, du vet. Så om man skulle läsa med ett hårdrocksband. Jag beställde så här hårdrocksmagasin från USA. Det tog en månad att hem dem till Lilla Nässjö. Och bara så här. Sen fick du nyheten. Guns N' Roses har gjort det här. Coolt, liksom, du vet. Så jag känner att jag har svårt att se Backyard Babies konkurrera just idag med allt brus, liksom. Känner då också, alltså på den tiden, alltså, känns som att sporten och musiken möttes mycket tydligare då. För då var det ju, när man, liksom, man satt vid radion och så väntade på att ens favoritlåt skulle komma, så tryckte man på rec. Oh. Så där, man lyssnade tillbaka varje gång, precis när refrängen skulle dra igång. Bara, du, må! Ja. Varje gång. Ja, irriterande. Ja. En referens som inte alls har fattat. Nej, inte alls. Jag hade ju såhär, 2 kassettdäck och 2 videospelare liksom, satt och spelade in hela så här på MTV när Headbangers Ball gick, hela programmet för oss, och sen så tog jag ner de bästa videorna, så gjorde jag så här. Jag har liksom kartong efter kartong efter kartong med bland videoband liksom. Så att det är... Jag och en polare sålde ju blandband. Det var din lilla tape trading är ett gammalt ord också. Nej, men det här var ingen byte, kan jag säga. Det var, ja, ni var ren business. Ja. Och horoskop. Sålde horoskop? Ja, ja. Otroligt. För en kivawa. Idag så kommer... Ja, visst. Oj, wow. Eller ja, för man gick igenom så här jungfrun den här kommande veckan. Ja. På måndag, så vill du veta hur din vecka kommer bli. Ja, kostar en kivawa. Nej, för fan en glass. Wow. Men annars får jag väl hoppa in och säga, ni har ju annars ett ganska passande namn för just att göra trädgårdsspelningar, tänker jag. Backyard Babies. Ja, Backyard Sessions heter den här spelningen. Så att det är ju, men det är ju såklart en lekmode. Ja. Du har ju någonting att jobba med. Absolut. Nej, men det är skitroligt. Alltså, så jag är väldigt nöjd och glad med hur situationen är idag. Även om Backyard Babies inte är liksom aktiva just idag. Vi får se vad som händer. Kanske ställer sig planeterna i scenet. Eller då blir det vad säger hans horoskop? exakt. Låt mig höra. Nej, men jag tror att ni kommer ha uppehåll ett gäng år. Och sen så kommer det bli så att ni kör någon reunion, sista liksom, resa tillsammans. Och kör en turné. Ja, men jag tror och någonting sen sånt efter också. Det kommer vara... Det blir vi avatarer också, som Kiss. Exakt. Det verkar ju bekvämt. Ja. Men jag tänker att du eller ni får komma hit och spela i så fall också. Ja, det är klart att vi ska göra det i så fall. Absolut. Ja, det var otroligt. Verkligen. All right, så här är det. Vi säger stort tack till Jonny och hans barbecue buddies för att ni är med och möjliggör fotbollsmorgon. Och givetvis ett stort tack till dig för att du kom hit. Om ni vill ha besök utav Nicky Borg, så skannar ni QR-koden som ligger där. Eller så ringer ni in till... alltså ni lyssnar på Rockklassiker 11 och 15. Det dyker upp 3 röster.
Om ni känner igen dem, ringer ni 020-410-410 och droppar rätt röster. Då har ni chans att vara med och vinna. Och tävlingen pågår mellan den 15 april och 3 maj. Och den som vinner, vinner då en spelning. Mm. Pass till Sweden Rock, med, inklusive VIP-hotellet som man kan bo på. Så och såklart grillfesten. Och grillfesten. Och alla tillbehör. Alla såsare kommer. Ja, exakt. Inte bara jalapenisen dyker upp. Den kanske inte dyker upp, för den har någon annan. Ja, den, och alla chips. Och jävligt roligt, när det dök upp hit så skrev Micke då, vår kollega här, att ingen jävel rör chipsen. Och de är? Vet jag inte vad de är. Jag har inte sett dem. Antagligen hemma hos Micke. I säkert förvar. Ja, det är det. Tusen tack för den här morgonen. Ja, tack. Jättekul att vara här. Borg, Alm, Fjäll och Frykebrant. Ja. Vi bygger på med fina gamla namn. Det gör vi verkligen. Ja. Ingen kommer sakna den där börsspiran i Köpenhamn. Nej, låt den aldrig dyka upp igen. Tusen tack! Imorgon sitter Axel, Fabbe och Sean i studion. Missa inte det. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this! Johnny's Barbecue Buddies, såser och goda tillbehör till grillen.